Varmt välkommen till en kväll här på TV-Vision Sverige. Mitt namn är Tobias Almil och jag har glädjen att få leda den här kvällen. Och jag har stora förväntningar på vad Herren ska göra. Och vi har fantastiska gäster här ikväll. Jag vet att det kommer vara helt underbart. Vi har suttit här och fikat lite innan. Och det har varit tårar i ögonen när vi pratat om vad Jesus har gjort i våra liv. Och jag vet inte hur du har det med Herren, men jag vet att är det någonting som kan ske idag så är det någonting i ditt liv. Och jag vill börja med att läsa ett bibelord. Och jag vill läsa från Johannes evangeliet 7, vers 37 och 38. Och då står det så här. Jesus säger, på den sista dagen, den största i högtiden, stod Jesus och ropade. Om någon törstar så kom till mig och drick. Den som tror på mig, ur hans innersta ska strömmar av levande vatten flyta fram, som skriften säger. Här står Jesus och säger, om någon törstar, kom till mig. Så idag kan du få komma till Jesus. Vi kommer höra vittnesbörd om människor som har kommit till Jesus. Vi kommer höra vittnesbörd om hur våra gäster har fått leda människor till Jesus. Och då är det fina att det spelar ingen roll vem du är, utan inbjudan är, kom till Jesus och ta emot någonting som han redan har gjort, som är färdigt och klappat klart. Nu är det så här med, älskade tittare, att det är också en Albanien-tid nu när vi samlar in paket till familjer i Albanien. Och då är det så här att för 500 kronor så kan du ge mat till en familj i Albanien under en månad. Så att det kommer komma lite inspiration. Så jag vill bara inspirera dig. Var med och ge till detta och be för detta. Vilken fin julklapp att få skicka en gåva till Albanien. Så mina vänner, nu är det så här. Nu sitter jag här med två fantastiska gäster. Och jag ska hälsa dem välkomna. Det är Rol och Birgit. Välkomna tack, i studion. Tack ska du ha. Och kul att träffas här igen. Ja. Vilka är ni? Ja, vi är vanliga Jesus-troende. Ja. Men vi jobbar med bibelspridning. Mm. Vi trycker biblar och vi sprider biblar. Vi delar ut biblar. Vi känner väldigt starkt för att få ut Guds ord till alla människor. Mm. Fantastiskt. Det har vi jobbat med eller, 30 år snart. Ja. Ja, vi tror på Guds ord så att säga. Det är liksom vår livskallelse skulle jag vilja säga, att sprida Guds ord. Hur länge har ni gjort detta? Alltså vi har ju hållit på nu, alltså 30 år kan vi säga. Ja, vi har ju varit missionärer i Tyskland. Ja. Så det var egentligen där det startade för oss. Och sen när vi flyttade hem så fortsatte vi att arbeta med Bible for the Nations då. Så det gör vi fortfarande. Så vi trycker mycket biblar. Mm. De här nischade nya testamenten. Kvinnobibeln, Baikobibeln, alla de där. Men också stora upplagor av arabiska, farsi, dari, pashto. Alla de här språken håller vi också på och trycker stora upplagor. Mm. Sen vet ju jag att ni har ju även Sverige har ni ju börjat fokusera på ett annat sätt än vad ni kanske gjort tidigare då, stämmer det? Ja, vi har haft Sverige också, men det här har blivit ännu större kan man säga. Yeah. Vi har ju delat ut på Sweden Rock och sådana här metabiblar och så vidare. Men vi har känt i Kalle så här, när vi upplevde när vi gick den här korsvandringen ifrån norr. Men vi gick bara de sista 50 kilometerna, men Alf Lack startade ju en korsvandring från norra Sverige ner till södra Sverige. Var det någonting som kom till hjärtan? Då talade Gud till oss att vi skulle starta brevlådemissionen. Ja. Att få ut biblar. Tanken var först bara vissa delar av Norrland, men det har bara växt. Mm. Så att vi fick den kallelsen att få ut Guds ord till alla hem i Sverige. Alltså ett tilltal från Gud? Som precis. Ni, när vi gick med korset så var det så att en av våra, som vi har våra kära vänner som också med, hon är med i klubben också, vår kristna MC-klubb. Hon sa att vi måste dela ut biblar i brevlådorna. Jag tyckte det var lite konstigt. Men under den här korsvandringen så upplevde Gud sa till mitt hjärta, starta brevlådmissionen. Och jag sa till Gud, det låter gammalt. Finns det inget bättre namn? Men
jag kände att det är bra namn. Alla vet vad det är, Brevlådemissionen. Ja, det gör man. Och när vi kom ner till Smygehuk så då var det ju faktiskt spedjar varje lördag. De ber ju där i Smygehuk varje lördag. Och de gör det fortfarande. För Sverige. Och då kom vi ner där och då sa vi, då startar vi Brevlådemissionen, sa jag till de här vännerna, nu gör vi det. Och det har ju varit en intressant väg. När var detta? Det var alltså i 2020 var det. Mm. Ja. Och det var på hösten då. Och jag tror vi började faktiskt den första utdelningen gjorde vi i Anderslöv och Smygehuk. Där delade vi ut då Boken om hopp. Ja. Som vi delade ut då där. Och då, det var kan man säga starten då. Sen så kände vi att vi skulle ta sommaren då 21. Härjedalen, ja. Hälsingland och Jämtland och Medelpad. Där också ni, Tall Mission, kom in i bilden. Och vi hade ju ingen aning hur mycket jobb det skulle vara och så, men vi har ju gått ut och åkt till varenda brevlåda, alltså ut på landsbygden. Ut varje brevlåda, det är fantastiskt. Ibland så har vi kört, kanske en del ibland har vi kört 20 eller ett par mil till bara för en brevlåda. Mm. Och vi har tyska vänner som har hjälpt oss och ungdomar från baptistförsamlingar i Tyskland som varit med och hjälpt oss i här, både nu 21 och 22. Och församlingarna. Ja. Det är mycket församlingar i Sverige som kopplar med er här och hjälper alltså till det här, och alltså, funkar det? Alltså första året så var det 80 församlingar. 80 församlingar första året. Och jag, kanske ungefär 80. Jag tror nog att även den här sommaren så var det ett 80-tal församlingar som aktivt sa, vi står med i den här satsningen att få ut Guds ord i vår region. Och då packar vi ju biblarna med ett litet kort ifrån det lokala kyrkan, församlingarna, med en inbjudan, det ser ut så här, med en liten inbjudan då till en kyrka nära människor som får Bibeln. Det här är faktiskt Elimkyrkan i Simrishamn, där vi har gjort den senaste utdelningen, Simrishamns kommun. Faktiskt, det är ju inte Norrland, men Nej. Vi har tagit det emellan. Och vi vet till exempel i Simrishamn att de har fått människor som har kommit till kyrkan efter den här utdelningen som vi gjorde för kanske en månad sedan. Ja. Det är underbart. Och det är väldigt, alltså det är enkelt för församlingsmedlemmar att vara med, tänker jag. För det var ju så när jag började evangelisera. Jag hade ju människofruktan, så jag började dela ut i brevlådorna. Det var ju så man började. Men det är enkelt steg att komma igång, att gå ut. Men vad är drivet? Vad är det som driver er till detta? Det är ju för att vi vet att Guds ord verkar på människor. När människor börjar läsa Bibeln så är det faktiskt många som kommer till tro. Även om man är ateist eller om man har en helt annan livsåskådning. Så just att bibelläsandet. Mm. Människor säger, det här talar till mig, det här bibelordet. Det var någonting som hände i mitt liv. Och vi har så många vittnesbörd på människor som har blivit frälsta genom att de har läst Bibeln. Helt enkelt. Berätta. Men vi kan väl säga att vi har ju jobbat med bibelspridning även i Tyskland och på stora festivaler i Sverige. Uh-huh. Hultsfredsfestivalen, Sweden Rock, MC-träffar. Och under alla de åren så vet vi ju att flera människor som faktiskt är i livet därför att man fick ett Nya Testamentet. Uh-huh. Det var så nära på gränsen att man inte orkade längre. Och så fick man ett exempel på en polis i Tyskland som kom in en kvinna på polisstationen och lämnade biblar till julklapp. Och den här ena polisen hade planerat ett självmords. Han skulle ta sitt liv ett visst datum. Han hade alltid organiserat alltihop. Mm. Så kommer den här bibeln in. Amen. På hans kontor. Och han satt och började läsa den. Så gick han hem och tog sin egen bibel och började läsa. Och blev frälst. Mm. Och skickar sen ett tackbrev. Berättar att den här har räddat mitt liv. Wow. Mm. Och det är inte den enda, utan vi vet att Guds ord är en klass för sig själv att dela ut. Ja. Man kan dela ut väldigt mycket, men just Guds ordet har ett löfte med sig. Ja. Att det ska inte återvända utan att ha verkat vart till Gud har sänt ut det. Och vi har erfarenheten av att Guds ordet förändrar och frälser människor när de verkligen öppnar och börjar läsa. Och vi har ju faktiskt från Sundsvall. Vi har ju faktiskt nu efter den här utdelningen av Bibeln här i Sverige, de här satsningarna vi har gjort de här två åren,
så fick vi höra ett vittnesbörd, till exempel en man som hade faktiskt försökt ta sitt liv 4 gånger. Oj. Och var inne på sjukhuset. Och nu var en ung man och hans mamma, som jag förstår inte var troende eller uttalad kristen, naturligtvis förtvivlade över sin sons liv. Hon skickade den här boken om hopp som hon hade fått i brevlådan till sin son. Och den boken blev början till ett helt nytt liv för den här pojken. Han läste den och så tog han kontakt med en kyrka i den staden där han bodde. Fick kontakt, är idag döpt, frälst, döpt och medlem i den kyrkan och har fått ett helt nytt liv. Så vi är kanske inte så övertygade att vi är så speciella, men vi är otroligt övertygade om att Guds ord är levande och verksamt. Amen. Så därför vill vi gärna dela ut Guds ord. Ja, det är fint. Så det finns hopp för Sverige. Absolut. Men vad är tanken nu då? Ska detta ut till varenda brevlåda i hela Sverige? Vad är planen? Ja, vi kan ju inte lova, men vi ska göra vad vi kan. För att vi ska försöka nå Sverige med hjälp. Det här är alltså, den här orangea biten, den har vi gjort den här sommaren. Och förra sommaren så gjorde vi den här gröna biten. Så man kan säga geografiskt sett så är halva Sverige gjort. Det är ingen dålig grej. Nej. Det är många liv. Alla är att jag är, men jag förstår att det är inget man sitter utanpå. Det är inget man gör på en helg. Nej, det har tagit 4 månader varje sommar nu. Och det har ju varit många församlingar. Och faktiskt många fantastiska ungdomar från Tyskland som har kommit upp. Och känt för Sverige. 220 ungdomar i sommar. Är det någonting på gång i Sverige, tror jag? Absolut. Ja. Jag vill säga, det här är inte som vi har hittat på, utan vi kan säga att det är ett uppdrag vi har fått av Herren. Jag har varit med många saker. Vi har gjort många saker för Herren tidigare också. Men detta är något speciellt. Det är mycket speciellt. Mm. Och att vi har klarat också ekonomiskt och kraftmässigt. Och att vi har haft, det är ju det här, allt detta här, så många mil som vi har kört, och har vi haft, det var väl Umeå, 45 000 biblar på 12 dagar. Ja. I alla trappuppgångar, och då är det koder. Och ungdomarna har sagt själva när de kommer tillbaka och sagt gång på gång, Gud har gjort ett mirakel, idag kunde jag klara av en 6-siffrig kod. Idag klarar jag av 4 koder. Och de säger, och så har vi stått och bett, vi har aldrig fått så snabba bönesvar, så vi bara stod en stund och bad. Efter 2 minuter så kom någon ut från trappan och vi kom in i huset. Mm. De har varit så, och de är så taggade, de här ungdomarna. De vill komma tillbaks den nästa sommar. Det är missionärer in i Sverige. Ja. Så är det. Och det har folk nu över soppor, 2 ungdomar som är där och hjälper till nu. Kärlek till Sverige. Fantastiskt. Så nästa sommar så är det ju Värmland, Dalarna och Gästrikland och Småland, Gotland och Öland. Så det är dubbelt så mycket, alltså 348 000 biblar i sommar. Vad sa du, många biblar? 348 000 biblar i sommar bara. Som ska delas ut. Har delats ut. Har delats ut. Ja. Och 48 000 barnbiblar då. Men nu berätta lite om den här barnbibeln. Mm. Vad är, för jag vet ju, känner du det? Det är hjärta för barn med. Kan ja, vi har ju jobbat, Roli har jobbat mycket med barn. Både i Tyskland, men även i Sverige. Och på våra hjärtan så ligger det väldigt starkt att berätta evangeliet för barnen. Alltså Guds frälsningsplan. Så man kan inte sätta in en sån här vanlig bara bibelberättelse, barnbibel. Utan den börjar faktiskt i skapelsen. Precis, det är ju jättefina bilder och lite texter. Men den börjar faktiskt i skapelsen. Varför Gud skapade människor? Vad hände med syndafallet? Och Guds plan, den har faktiskt också med Jesaja profetia. Att det skulle komma en och överbrygga klyftan mellan människa som var fallen och Gud. Och sen kommer då hela Jesu liv, hans död och uppståndelse. Och också en direkt hjälp för barn att be en frälsningsbön. Och att Jesus har en speciell plan för varje barn. Så vi vill gärna att barn ska förstå i vår tid och i vårt land att
Jesus finns på riktigt. Och han kan rädda. Och han kan hjälpa. Och han kan vara min bästa vän. Och jag kan alltid vända mig till honom. Och den här finns faktiskt på 30 språk. Så vi jobbar ju flera andra språk också för att nå barnen. Och det kan jag väl säga att vi har känt att de senaste 30 åren så har vi kyrkan har vi tappat kontakten med vårt lands barn. Vi har en hel del barn som går söndagsskola fortfarande. Men du vet, den breda massan av barn vet idag inte vem Jesus är. Och vi har, det är vår angelägenhet att vi ska nå barnen i vårt land med evangeliet. Att de får veta vem Jesus är. Så det vill vi verkligen, vi vill ge ut boken om hopp för vuxna, men även boken om hopp för barn. Mm. Om man är en församling eller med en församling och man säger det här skulle jag vilja ha på min ort. Mm. Vad gör man då? Ringer man er eller vad precis. Gör man? Precis, man kan gå in på brevlademissionen.se. Och man kan nog söka brevlådemissionen på Google och man kan söka också boken om hopp och, så ni kan få tag på oss. Det är ju fantastiskt arbete detta. Alltså det som vi gör nästa sommar är ju ändå större. Det är ju 830 000 biblar. Det är dubbelt så mycket, mer än dubbelt så mycket biblar som vi denna sommaren delade ut. Och det har vi beställt i Japan på ett kristetryckeri. Vi har beställt här och vi ska beställa 125 000 barnbiblar också. Vi kommer ju trycka nog i Spanien tror jag. Men i varje fall så är det en stor utmaning. Det är ju 10 miljoner kronor. 5 miljoner var det förra denna sommar. Så det är 10 miljoner. Och vi går faktiskt i tro på detta. Mm. Och vi har en del företagen som sponsrar och så här också. Men det är inte färdigt långt. Inte nu, utan vi bit för bit. Mm. Men vi känner att det hastar Sverige. Det är alltså att få ut biblarna i den tid vi har frihet att göra detta och att det finns brevlådor. I vissa länder så har man ju brevlådor nästan försvunnit. Mm. Ska arbeta så länge det är dag. Precis. Men det starkaste är ju att det finns. Folk säger ju det, till exempel hemtjänsten, de som jobbar. De ligger på köksbordet, de här biblarna, hos människor. Fantastiskt. Så. Evangelium i Sverige. Ja. Är det något som vi behöver få ut? Eller tycker du att vi ska stänga in de kyrkorna? Nej. Eller alltså vanligt folk, det är precis som på Martin Luther när Bibeln kom på tyska. Och vi fick faktiskt bara 7 år efter det kom ut i Tyskland, då, det är över 500 år sedan snart, då fick vi Bibeln på svenska. Mm. Och vad skulle Sverige varit utan Bibeln? Nej. Mm. Ja, det finns i hela Europa hade det varit en helt annan situation utan Guds ord. Men ni är ute också, ni är ute och evangeliserar på gatan. Yeah. Så. Hur upplever ni? Upplever ni någon förändring eller upplever ni en hunger eller känns det bara, nej jag vill inte prata mer om Jesus. Vi var faktiskt ute i fredags på Möllan i Malmö. Vi jobbar med något som heter Street Church och då har vi folk från olika kyrkor i Malmö som är ute tillsammans. Och vi upplever att det kommer mycket människor fram. Vi har ett bokbord och ett fikabord och det är på kvällen. Vi står rätt så sent sådär. Och det kommer hela tiden en ström av människor. Och vi får be för människor och vi får dela ut biblar eller nya testamentet. Och det är på olika språk. Människor är väldigt öppna. Många ungdomar undrar det här. Tror ni verkligen på Jesus eller finns han verkligen på riktigt? Alltså det finns en längtan och en hunger som är större än vad vi har upplevt på faktiskt många år. Ja. Så det finns en hunger. Så att jag tänker att det är vår tid nu. Ja. Nu är det vår tid som kyrkor. Att verkligen vara present eller vara ute och möta människor. Och svara på människors undringar och frågor. Möta människor med enkel bön. Enkla samtal. Det är verkligen öppet. Det finns hopp för Sverige. Och vi ska titta på en litet videoklipp från Brevlådemissionen. Och efter det ska vi berätta, ni ska få berätta, vi ska samtala lite om ändå positiva saker måste jag säga som sker i Sverige. Absolut. Bland annat. Så häng kvar och nu ska ni få se på en video från Brevlådemissionen och detta arbetet som ni har hört om här vid så. Syns vi om en liten stund. Vi har vandrat i många år. Vi har
sått och vi har skördat och ibland satt djupa spår. Per-Ola Åkesson. Jag heter Birgit Åkesson. Och vi är från Brevlådemissionen. Och vi har under 2 års tid fått ut över 550 000 biblar i Norrland. Hela Norrland har vi nått. Och 80 000 barnbiblar. Kan du visa lite grann? Det är Boken om hopp för barn. Guds frälsningsplan berättat för barnen med tecknade bilder. Och så är det Boken om hopp för vuxna. Och det är hela Nya Testamentet och 164 sidor med starka, ärliga och sanna livsberättelser om vägen till tro på Jesus. Och vi känner stor nöd för vårt land. Vi vet att många barn inte vet idag vem Jesus är. Mm. Och även vuxna inte känner till riktigt vad betyder det här med Jesus och Bibeln och allt detta. Därför känns det så angeläget. Och kan vi säga så att vi har verkligen fått detta som ett missionsuppdrag från Gud. Vi har inte tagit det med lätthet, utan det här är en kamp. Men vi vill tillsammans med er som församlingar vara med att stötta er också i er bygd att få ut Guds ord. Och därför också folket kan komma och få kontakt med er som kyrka. Mm. Vi känner församlingar är väldigt viktigt att ni är där uppsamlingen av människor som är intresserade. Alfakurser och så vidare och söndagsskolor och allt detta som är så viktigt. Så därför vill vi verkligen uppmana er att vara med i här sommaren. Och vi kommer att trycka 800 000 biblar. Det är alltså det dubbla vi gjorde förra året. Och vi har fått hjälp från Tyskland, ungdomar som kommer och hjälper oss att dela ut. Men tillsammans med er som församling vill vi göra detta. Och detta har vi upplevt fantastiska möten. Vi har upplevt de här 2 somrarna som vi redan har gjort. Vi har fått se församlingar som har inte haft dop på 30 år och som hade nu nyligen dop på 3 personer. Mm. Så vi ser att det bär frukt, att människor får Guds ord. Så vi skulle gärna vilja uppmana er som församlingar att höra av er till oss så att vi snabbt kan organisera det. Och det är ju faktiskt alla dessa orter som vi kommer, platser vi kommer att ta, det är ju faktiskt Småland och Dalarna, Värmland och Gästrikland och Gotland och Öland. Så vi skulle gärna vilja att ni hör av er så snart som möjligt så vi kan organisera. Vi kommer också försöka kontakta er så mycket som vi orkar och hinner nu. Vi kommer göra allt för det. Men det är ett jättejobb. Det är många församlingar i Småland och så vidare. Men Birgit, vad vill du säga mer om det? Nej, vi vill bara säga, kära vänner, nu är en tid vi har då många människor faktiskt håller på att gå under vårt land. Det är hög tid för oss som kyrka och församling att nå utanför våra väggar. Att tala om för människor att det finns hopp i Jesus Kristus. Och under 2 somrar så har vi arbetat med, kan man säga, alla kyrkor. Olika kyrkor på olika platser, men alla samfund och kyrkor. Då speciellt de evangeliska kyrkorna. Så vi har haft ett fantastiskt samarbete. Och i varje påse när vi lägger ner de här så har vi också ett litet kort tryckt ändå med. Och där kan ni som församling och kyrka ge en hälsning till er bygd. Så vi vill koppla det här uppdraget till den lokala församlingen. Vi tror på den lokala kyrkan, den lokala församlingen som ett hem för människor som söker Gud. Så stå med i detta stora Sverige-uppdrag. Att få ut Guds ord en gång till i vårt land. Förra gången var det omkring 1850-talet som det hände genom kolportörerna. Nu är det dags att vårt folk får Guds ord hem i brevlådan. Kan du visa kartan här, så kan jag hålla det andra här.
så kan du bara visa vad vi har gjort och vad vi kommer att göra. Just det, vi har kartan här. Vi ser det orangea området högst upp. Det är det vi gjorde den här sommaren 2022. Det gröna området är vad vi gjorde förra året 2021. Och de blåmarkerade områdena är nu vad vi planerar 2023. Då är det Dalarna, Värmland, Gästrikland. Och det är Småland, Öland och Gotland. Okej, hör av er så snart som möjligt. Och Guds rika välsignelse. Hej då! Fasta dobbets för att se Guds rike komma. Under ett tecken har skett. Varmt välkomna tillbaka igen. Fantastiskt att sitta här och prata om vad Herren gör i Sverige. Och nu är det så med att TV-Vision Sverige vill också göra saker på andra ställen i världen. Och nu är det här fram till 9 december så är det fokus på Albanien. Ge mat, ett paket, köpa en sån här för 500 kronor för att ge mat till en familj. Och tanken är ju då att det ska vara för 500 familjer. Tänk vad fint. Fantastiskt. Jag vill bara uppmuntra er att vara med och stå med detta. Att ge inte bara en julklapp till de nära och kära, utan Jesus han sträcker sig. Han lämnar till och med sitt rike, kom till oss och tack gode Gud för det. Och nu får vi skicka medel till era barn. Sen är det så här, den här kvällen, vi har stora förväntningar. Och vi tackar Herren för vad han gör överallt, vad han gör i vårt land. Och jag vet att den här kvällen, jag känner gästerna som kommer komma här efteråt också och rollbygget här. Dela denna sändningen med dina nära och kära och sitt med förväntan. Tanken är inte bara att du ska sitta och lyssna, utan att Gud ska få tala till dig, att han ska få lägga någonting. Du kanske har en kallelse som Gud får tala till dig, eller det kanske är hopplöst i ditt liv att Gud får komma och möta med dig. För att sån är Herren, eller säger ni? Gud sitter ju inte bara passiv i himlen, nej, eller? Nej, allra högsta grad aktiv. Han är aktiv. Ja. Och han kallar människor. Jag tror att det finns många som tittar ikväll också som Gud har kallat dig. Du har känt, hur ska det här bli i mitt liv? Det är nu du ska träda fram, precis nu. Gör det som Gud har sagt i ditt liv, så ska du få se att det kommer hända något. Vad tror evangelister i Sverige? Tror du att det kommer komma fram nya evangelister? Det finns olika tjänstegåvor, men nu blir kanske lite evangelisttema. Vad tror ni? Alltså vi känner väldigt starkt, också när vi har delat ut de här biblarna i de här olika små byar och samhällen. Vi behöver reseevangelister. Vi behöver sådana som besöker, kanske det blir folk frälsta i någon by som måste ha ett besök och läsa Bibeln tillsammans. Jag tror på hemmen. Jag tror där det inte finns kapell mer, där måste det börja starta från början. Vi får gå tillbaka, vi får flytta tillbaka 150 år. Kolportörerna, de här enkla folket som reste ut i byar och samhälle. Och jag tänkte, du kanske ska flytta upp till någon plats. Yeah. Och där Gud kallar dig. Och vi har sett människor flytta till plats och det har blivit en ny start i församlingarna. Mm. Det är fantastiskt. Mm. Så jag tror att vi måste mobilisera oss nu. Tycker kanske, du som lyssnar nu, du tycker kanske livet är tråkigt. Och det är inte tråkigt med Jesus, det kan jag säga. Går du in på Guds väg så kommer du ha ett spännande liv. Yeah. Tufft. Men segerrikt. Så du som har en kallelse nu, ta och flytta till någon plats där de behöver dig. Mm. Och vara med i någon församling eller vara med och starta en ny församling någonstans. Hur får man tag i sin kallelse? Om man känner nu, jag sitter hemma, jag hör vad ni säger. Liksom, vad ska jag ta? Jag tror att det finns många som har redan fått sin kallelse i sin ungdom kanske. Mm. Det är faktiskt många unga tonåringar som säger, jag fick en kallelse när jag var 15. Alltså det. Och det finns säkert många där som finns där ute. Som men det kommer inte riktigt till skott. Nej, och så kanske det inte har hänt saker om liksom livet har gått och man har satsat på andra saker. Men nu ska du satsa på Guds rike. Yeah. Alltså, jag tror att många känner så här. Det kristna livet är inte bara att sitta i en kyrka på en söndag. Utan det kristna livet är att gå in i den tjänst som Gud har tänkt. Amen. Mm. Jesus kom och göra lärjungar. Precis. Alltså, det är ju någonting som vi följer honom. Yeah.
Och församlingen är viktig. Alltså ja. Guds församling är viktig. Och, just det. Och bygga Guds rike. Och jag vill också utmana liksom er som församling att vara med nu när vi tar Sverige. Säg inte att vi kan vänta. Vi har ingen tid att vänta. Nu tar vi de här. Nu tar vi Småland. Nu tar vi Gotland, Öland och Värmland och Dalarna och Gästrikland. Det är nu vi ska vara med. Mm. Amen. Mm. Nej, men jag känner er och har hört ditt hjärta mycket. Och det är mycket församlingen. Det är ett hjärta. En nöd, men en vilja, förändring, förvandling. Ja. Alltså jag tycker vi har det här i Strömsund. Ja, men det är fantastiskt. När vi kom in i Strömsund första gången skulle leverera biblar. Jag visste att ni skulle komma dit. Och vi skulle leverera biblar. Och så säger jag då Peter, vi ska sälja kyrkan. Så ni får inte sälja, vänta lite. Och sen så kommer ni dit en gång till. Och säger vi ska hjälpa till. Vi kan hjälpa till, men ni får inte sälja kyrkan. Man ser Guds plan. Ja. Hur det hela... Och där har ni varit nu, Tor Mission. Och ni har varit där vi har ju startat ett projekt där. Ja, men berätta. Men vi har ju den här församlingen som är kopplad. Men det finns ju väldiga behov där uppe. Det är ju en liten pingsförsamling. De skulle sälja sin byggnad. Församlingen skulle vara kvar, men byggnaden skulle sälja. Mm. 20, för att de var 20 medlemmar. Kanske inte exakt, men ungefär. Och så är det ungefär 5000 personer som bor där. Och det är ett litet område med mycket invandrare bland annat. Det finns väldigt behov. Mm. Och så skulle de sälja den här byggnaden. Så vi sa att vi kom upp till er 3 gånger, tror jag vi sa, ett halvår. Mm. Och så gjorde vi det. Och så nu har vi ju startat ett projekt som vi kallar Projekt Skörd. Som vi körde i 3 år. Mm. Och vi var ju uppe. Tor Mission var uppe nu i helgen. Inte jag, men... En broder i gänget, Emanuel, var uppe med team. Och då fick de se 2 stycken som döpte sig. Ja. Att det är alla ära till Herren. Och så Hovslätt som har varit en ungdom. Fotbollsläger och... Massa alltså ungdomar. Det är också, jag vill säga också, ni får samla, satsa nu ut i de här platserna. Gör ett ungdomsläger istället för att åka på skidläger. Åk på sånt här läger. Fotbollsläger bland invandrare och hela detta. Jag tror det var 50 pers eller vad det var, eller mer var det kanske. Ja, det är fantastiskt. Men visst är det så här. När man når ut, då kommer någonting tillbaka till församlingen, till människorna. Det kommer ett liv. Har ni det något som ni har upplevt? Och när ni besöker platser kanske. Mm. Och ändå det blir steg utåt. Förstår ni lite? Finns det något samband här? Med Absolut. Vi är en liten församling bara, som också söder om Sundsvall, tror jag. Liten församling. Hon ringde oss, en av kvinnorna där i församlingen. Hon sa det, jag måste ju ringa och berätta. Så, för vi har haft dop nu. 3 personer. Det är 30 år sedan vi hade dop sist. Mm. Amen. Och det är också genom utdelning av boken Hopp. En av männen där har blivit frälst. Och sen var det några tonårsungdomar som blev döpta också. Alltså vi har sett att det håller på att ske. Det är nytt hopp till församlingen som nästan håller på att dö ut. Så händer bara några sådana saker. Och en annan plats så hörde jag också som sa det att det har faktiskt kommit nytt folk till vår kyrka nu, som vi inte har sett innan. Men det är viktigt också att församlingen fångar upp dem. Att man tar tag i det. Så att det kommer inte av sig själv, utan man måste ju ha alfakurser eller man olika saker. Men det här är så viktigt. Det är så mycket sökande människor nu. Så jag tror att det är viktigt att vi är på hugget. Ja, men det är inget, budskapet om Jesus är ju inte var som helst. Men som du säger, för Roland och mig personligen så ligger ju församlingen väldigt varmt om hjärtat. Och vi tror att varje kristen, varje sökare som finner Jesus behöver ett hem. Mm. Och där är församlingen. Och under våra resor nu till Norrland, vi har ju aldrig varit intresserade av Norrland innan. Men plötsligt har vi lärt känna Norrland. Så har vi mött så mycket fantastiska, kämpande grupper. Små grupper som har kämpat för att behålla sin kyrka. Behålla församlingen. Inte lägga ner. Och sen så känner vi ju större församlingar. Så vi skulle vilja se att större församlingar tog och adopterade. Små, kämpande församlingar. Och kanske som ni har gjort nu. Tar och säger för några år så adopterar vi och kommer och hjälper den här gruppen så att församlingen inte behöver läggas ner. Utan tvärtom, nytt liv och kanske människor som flyttar upp till de här små församlingarna.
för att sen vara med och bygga Guds församling. Och lite församling där också egentligen, och har startat barnarbete nu. Sex barn kom. Det är liksom det här lilla, men ja, det börjar växa, ja, lite. Ja. Alltså det vi hör lite så, vi får inte reda på allt. Men när vi ringer upp och frågar lite så får vi reda på, jaha, det har hänt det och det. Mm. Jag har en andlig betydelse med att få ut Guds ord. Att plöja, att på något sätt göra någonting. Ja. Och det är för samhället sagt så här, det här är vår sista chans, den här utdelningen. Mm. De har liksom, ja. Det är ett allvarligt läge, ja, i Sverige. Så är det, så är det. Och det kan man väl inte heller blunda för, att det är många grupper som just nu kämpar och funderar. Och diskuterar i församlingar. Ska vi fortsätta? Orkar vi? Och många är äldre. Och har liksom hela sitt eget liv gått till den här kyrkan. Och nu är man kanske 80-årsåldern. Och det har inte kommit nya. Och man tänker, kanske måste vi sälja kapellet. Men jag tror på en vändning här. Och jag tror faktiskt också att de församlingar som reser sig och säger, vi ska vara med i ett missionsarbete i vårt eget land också. Jag tror att de kommer att uppleva en helt ny tid i sin egen församling. Där man får sända ut. Och i det att man sänder får man välsignelse tillbaka. Så är det verkligen. Så att en rörelse av att vi hjälps åt i Sverige i församlingarna. Att komma på benen igen. De små kämpande grupperna. Och faktiskt Sverige får nya missionärer. Och det är fantastiskt. Och det kan vara från Afrika, men det kan också vara från Tyskland, Holland, Belgien. Vi måste öppna upp för det Gud vill göra, vem han vill sända för att hjälpa oss. Vi behöver hjälp som Sverige nu. Verkligen. Mm. Verkligen hjälp. Vi kan väl säga så här också, vi har ju människor som ber och fastar för detta varje dag. Alltså vi har en fastekedja. Under 2 år har vi haft människor som ber och fastar varje dag. Och jag skulle också vilja säga till dig som känner för bön och fasta. Det kan inte alla som känner, men det är en välsignelse. Och vill du vara med och hjälpa till och stötta till här, så behöver vi fler. Som ber. Det här bön och fasta är viktigt för att bryta igenom. Mm. Ja, vi står ju tillsammans. Alltså olika initiativ, olika organisationer och församlingar. Och det finns ju, det är ju en församling och det är ju en Jesus. Och så att lida en del av kroppen. Då lider de andra delarna också. Ja. Och det finns, ni ser många små kämpande församlingar. Vad händer i era hjärtan när ni ser detta? Ja, det är alltså, man älskar ju de här. Jag måste säga att vi har gjort storstäderna, har vi gjort också. Ja, det är också, känns viktigt. Men det som ligger varmast på hjärtat är de här små samhällena. Som, det har kanske funnits 3-4 kapell och det finns kanske ett kvar. I det stället finns det ingenting kvar. Och man ser att samhället bryts ner. Att man ser husen förfaller. Alltså när inte Guds församling finns på en plats, då bryts samhället, samhället ner. Det är samhället, man ser det direkt att det är något som har hänt här. Därför det är faktiskt det här, att det finns en liten församling som ber, som håller ställningarna i samhället. Så det som ber i era kyrkor, det är inte lönlöst, det är viktigt att vi ber. Men man kan tänka att det finns många där ute, äldre som säger bönekämpar, som har sett en trend neråt och så. Ja. Vad skulle ni vilja säga till dem? Idag? Alltså, fortsätt och be. Det kommer att bryta igenom. Ja. Ni är övertygade om det? Absolut. Det är inte över? Nej, absolut inte. Och skulle du känna din församling också, att, eller den lilla grupp där vi behöver böneförstärkning, så försök att hitta andra också. Man kan be på Zoom och man kan be. Vi har det nu. Vi startar nu för Värmland. Då har vi bönemöte på Zoom. Vi kommer göra lika med Dalarna, Gästrikland. Så ni som kommer från de här områdena vi ska ta nästa sommar, hör av er, så kommer ni vara med på bön. Och det styrker varandra. Du vet, man ber för varandra. Fast man kan, är man 2 som har bett i en by länge, så kan man känna ibland, och det här är säkert. Men kommer det till några till, så blir det en helt annan bön. Mm. Mm. Så att, hör av er. Kristi kropp behöver. Ja, därför att det är ju intressant att just nu så är det ju en enorm hunger ute bland människor. Först pandemin, krig, allt som blev mycket dyrare att leva, mycket trasighet. Alltså det är ju en sån nöd och sån längtan hos människor. Och då om någonsin så får vi ju inte lägga ner. Utan då måste vi ju liksom axla upp. För att det är nu. Ja.
om någonsin så människor verkligen behöver att vi finns där för dem. Ja. Och det läget måste vi förstå i vårt land. Läget är inte nu att gå in i våra egna bubblor så att säga. Utan nu är det verkligen tid att nå ut. Nu är det att presentera Jesus för människor, världens enda hopp. Det är nu det gäller. Och vår tid är faktiskt nu som församlingar. Så att om vi bara skulle kunna vända så att vi inte bara tänker hur ska vi klara oss i vår församling med alla anställda och allt. Utan bara tänka vem, vilka församlingar kan vi hjälpa? Mm. Tänk om vi fick igång ett riktigt missionsarbete i vårt eget land. Ja, men då tror jag det mycket hade löst sig. Tror du inte det? Ja. Tror du inte att det kommit lite? Ja, då blir det ny glädje. Ja. Och vi får se nya människor komma till tro på Jesus. Dopförrättningar. Och vi kommer igång och börjar baka igen. Och bjuda. Och det blir en ny glädje. Ja, jag vet ju. Vi hade ju, det var ett ställe nära i Småland. Det skedde något fantastiskt. Det var en liten församling. Inte många. Men det kom dit många nya. Mycket flyktingar och sådär va. Och så såg man de här äldre, vilket liv det var när de fick sitta och hjälpa de här både med språket och med Jesus. Vilken glädje det blev. Ja. Helt plötsligt var det inte bara att gå till kyrkan, utan då var det att gå till kyrkan för att hjälpa. Och, precis. Man behövs. Man behövs, ja. Nej, men vi tror på en fantastisk tid för Sverige. Och man, vi vet ju historiskt sett så har ju, när folk börjar läsa Bibeln, då sker det. Det är ju då väckelsen börjar i Sverige. Det var ju på 1800-talet, 1850-talet, fram till 70-talet. Mm. Där kolportörerna åkte ut och sålde biblar. Och folk hade en bibel hemma och började läsa. Det är då det sker saker. Händer någonting. Ja. Så be för det här nu, den här sommaren som ligger framför oss. Det är ett stort uppdrag vi har fått det här. Mm. Ja, men jag ska be och verkligen uppmana er där hemma att stå med i bön för detta. För att detta gäller ju inte eran sak, utan detta gäller våran sak. Det är vårat land. Vårt land. Vi står tillsammans. Ja, våra, så är det. Det är Sveriges, eller, folket i Sverige behöver Guds ord. Det är våra barn. Det är våra och invandrarna ungdom. Behöver Guds ord. Barnen. Mm. Så vi vet ju många som även som har svårt att läsa. De läser gärna den här. Den är enkel läsare. Ja, vi var ju delade ut den i det här invandratet. Ja. Det är jättesmidigt och bra. Det, man förstår lite. Ja. Det är fantastiskt. Mm. Mm. Och nu då? Vad händer här nu härnäst för er? Ja, vi håller på att förbereda nu för de här landskapen. Mm. Och kontakta församlingar och ringa upp och kolla, vill ni vara med och så vidare. Så vi har ju, kommer ju, vi räknar med kanske 400 ungdomar nästa sommar från Tyskland som hjälper oss. Vad sa du, 400? 400, ja, räknar vi med. Ja, vi ska ner nu i december och tala med den här organisationen. Vad man också ska säga, det är ju att den här stora vågen av hjälp vi får, de står för alla sina kostnader själv. Och de åker upp från Tyskland. Deras församling är med och sår in för vårt land. Och de är otroligt motiverade. De jobbar alltså 8-10 timmar ofta på en dag. Bara springer ut trappor, åker ut på landet. De betalar alla sina egna kostnader, också sin mat. De sover i kyrkor. Och jag hör sällan någon säga eller något sånt, utan de är så otroligt motiverade och glada och har fått kärlek för vårt land. Det som märkligt är därför att det här är ju tyskar som har bott i Ryssland, och vi har ju smugglat på 60-talet, 70-talet smugglade vi biblar till Ryssland, till Sovjetunionen. Mm. Så jag pratade med en kille, han sa, ja, min morfar han fick en bibel av er, alltså från Sverige då. Så att nu kommer de hit här och delar ut biblar i Sverige. Det är de församlingar som har varit förföljda under Sovjetunionen och som finns i Tyskland idag. Mm. Och deras morfar, mormor, farmor och farfar har upplevt förföljelsen och suttit i fängelse i Sibirien, arbetsläger och alltihopa. De har ett oerhört lidande folk, men de brinner. Vilken välsignelse. Ja. Och de kommer hit här. Så det är liksom kretsloppet där liksom. Och det kan finnas många i vårt land som vill vara med. Absolut. Och jag antar att det finns möjlighet absolut. Och springa i trappuppgångar och köra många mil. Det är en glädje. Vi kan säga, vi har ju levt 4 månader så här. Vi har inte varit hemma på 4 månader. Vi har bott i kyrkor. 4 månader. Ja, vi har bott i kyrkor. Vi har
rest runt från ena församlingen till andra. Och det har varit en sån glädje. Men blir man inte trött? Eller dum fråga kanske, blir man inte trött? Men alltså, man blir trött, men man har sån glädje. Alltså, ja, man lever i ett glädjerus alltså under 4 månader. Jag måste säga det, även om det kan vara tufft ibland. Alltså. Men det finns en sån glädje. Det säger de också. Hur kan det vara? Hur kan man uppleva glädje? Ja, men det är ingen logik. Lägga en sån i en brevlåda. Alla som gör det. Och då har jag gått första gången och säger, du, det var ju märkligt. Jag kände sån glädje. Ja. Att bara lägga en bibel i en brevlåda. Kan man känna glädje? Det är för att det är Gud som, amen, han sanktionerar detta. Gud sanktionerar. Därför vi vet inte vem som finns bakom den brevlådan. Och då har vi till och med varit så hade man stått i en kille sa att han skulle gå till hus. Kände så Gud sa att jag ska gå upp igen med en barnbibel. Så han stod och la ner den. Och på andra sidan så var det en liten hand som tog den. Och sen så öppnade dörren och så är det mamma och litet barn. Och så glad att de har fått den här barnbibeln. Mm. Alltså bara den här känslan att du känner Gud säger att du ska gå upp där. Och då gjorde den killen det. Och så känner du på andra sidan så är det någon som tar den. De väntar på den. Det är glädje. Ja, det är det. Det är inte tråkigt med Jesus. Nej, det här är livet. Nej, det måste jag säga det. Jag måste säga det att evangelisation och mission är alltid glädje. Ja, det är som att Gud har lagt ner. Det står ju den helige ande kommer över sig att få kraft. Ja. Det är mina vittnen. Ja. Så det är så, de här ungdomarna, vi hade en träff i Tyskland, 130 ungdomar som var med i somras. De kom för att de känner sån glädje i detta. De vill komma igen. Vilken välsignelse. Ja. Mm. Vilken välsignelse. Mm. Vad härligt att ni spiller över med Herrens verk på detta sätt. Ja. Jag skulle vilja att ni tar en stund och be för Sverige. Mm. Be för församlingar. Mm. Och det ni delar i ett hjärta. Och... Mm. Precis. Amen. Halleluja. Mm. Jag fick en tanke här som jag kanske en hälsning till någon av er som är där ute. Jag tror att det är så här. Ni har allredan sålt kapellet. Men ni är kvar några stycken. Och ni har någon bönegrupp av någon slag. Men jag har en hälsning från Herren till er. Att ni kommer få se att det kommer en att ni kommer få se en församling komma fram igen på den platsen ni bor. Be att Gud ska ge er tillbaks kapellet. Det låter kanske lite konstigt. Men i varje fall är det på den platsen ni har tänkt är det slut. Det är inte slut på den orten. Mm. Gud har en plan för er ort. Nu ber vi för den. Jag ber för den platsen nu Jesus i Jesu namn. Som har kanske allredan sålt kapellet och är kvar några stycken. Nu ber jag att de ska få se en ny tid. En ny tid bryta fram på den platsen. I Jesu namn. Så ber vi för alla församlingar som kämpar just nu. Ja. Att de ska få nytt mod. Att hålla ut. Även om elräkningarna är dyrare. Och energin är dyrare. Så ber jag ändå att inte sälja kapellen här. Utan att vi ska använda de här kapellen. För den väckelse som ska komma i Sverige. I Jesu namn. Amen. Ja, jag skulle också vilja säga så här först. Låt oss stå tillsammans. Om du kommer från en stor församling och känner att jag skulle egentligen vilja göra skillnad i en bygd. Jag skulle vilja be för dig som kämpar om att våga bryta upp. Och kanske bryta upp med din familj för att vara med och plantera en ny församling. Eller styrka på en liten ort där man håller på att gå på knäna. Jag vill be för dig ikväll att du ska få det där modet. Att också tala med din församlingsledning. Berätta om det du känner. Att du skulle vilja komma ut i en tjänst på ett helt nytt sätt. Kanske ta arbete på en ny plats. Där det finns en liten kämpande skara. Herre, jag ber nu. För de som vill tjäna dig i vårt land. Jag ber om en styrka. Att också bryta upp från det som vill dra ner. Därför att man inte är på rätt plats. Jag ber om hela familjer som ska bryta upp och flytta till Norrland. Till norra delarna av Sverige. Och kanske till och med ner på Österlen. För att vara med och bygga din församling i vårt land. Mm. Och vi ber om en helt ny rörelse av unga barnfamiljer. Mm. Som tillsammans bryter upp
för att ge några år på en plats där det idag inte finns någon församling. Vi ber om helt nytt församlingsgrundande arbete i vårt land. Mm. Och vi ber om adoption av små platser till stora kyrkor i vårt land. I Jesu namn. Amen. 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 Så tror jag känner att det är någon också som har, du har varit evangelist, du har varit reseevangelist, men du har under sista 20-30 år inte rest mer. Du har inte orkat. Men så säger Herren till dig att du ska i min tjänst igen. Det är dags nu. Nu ska du få se det du har längtat efter. Så gör dig redo för den kallelse Gud har gett dig. Han har inte tagit, liksom, lagt bort den kallelsen du har. Den har du. Även hur det ser ut nu, just nu i ditt liv, så kan Herren upprätta dig. Så ta emot det ikväll. I Jesu namn. Amen. Mm. Amen. Det är stort tack för att ni kom hit och delade som livet i hjärta. Tillsammans för Guds rike. Amen. Och tillsammans med där hemma. Vill också nu bara passa på att slå ett tillslag för det här med Albanien. Var med, stå med i detta. Och nu kommer vi snart ha en ny gäst här. Alexander Retan, en god vän till mig, som blir fantastiskt. Jag vet att det här kommer att vara ett vittnesbörd som talar till många. Så gå ingenstans, och så ska vi se en liten video från Albanien och vad de här gåvorna ska gå till.
Varmt välkommen tillbaka till denna kvällen på TV-Vision Sverige. Och du tittar live och vi har en fantastisk kväll här. Och det är fantastiskt vad Gud gör, vad Jesus gör. Och vi har hört fantastiskt vad han gör. Och nu ska vi fortsätta med kvällens tredje gäst blir det då, i och med att det var två innan. Och jag sitter här med Alexander. Välkommen till studion. Tack, tack. Vad roligt att du är här. Ja. Fantastiskt. Du, vi har ju inte känt varandra så här jättelänge. Nej. Men vi har känt varandra en stund. Mm. Och, eller en stund. Lite, ja. Det är ju ändå ett tag. Ett tag. Och det har varit en fantastiskt kul att se vad Gud har gjort. Vad han gör i ditt liv. Så jag kände ju det lite att jag vill ju ha med dig någon gång i studion här och lyssna. Och så att folk får höra. Det är alltid så, Gud gör ju massa olika saker hela tiden och alla resor är ju unika. Mm. Men det är väldigt gott att lyssna på, man kan kalla det färska vittnesbörd och uttryck så. Men om vi börjar lite från början. Om du presenterar själv, vem är du? Ja. Då heter jag ju Alexander Ladestam. Jag är född och uppvuxen på en ö utanför Göteborg. Ja. Med en mamma och en pappa. Två äldre syskon. Så jag är minstingen. Men egentligen en normal... Var du typ var du en idrottsgrabb eller var du en... Vad var du för typ av... Så det var mycket... För mig var det mycket idrott... idrottshjärnet. Var det på liksom seriös nivå eller var det lite jag latchade lite på garagefarten eller var det jag ska bli bäst? Ja, men från början man börjar ju alltid med att det är glädjen som jag hittade i idrotten. Det var ju det som var drivkraften i början. Det var roligt och kompisar och sådär. Sen kom ju den här drivkraften att jag är bra på detta. Jag är bra på alla möjliga sporter men någonstans på vägen så blev det att jag skulle bli bäst på, jag spelade fotboll och hockey. Bäst på bägge delarna? Ja, men det är bara för inte. Det var, ribban låg högt och det fanns, ja. Ja, och det var, och jag, ja men det var mycket idrott och idrotten var ett ställe, det formade mig och jag kände mig hemma i idrotten. För att jag var en av dem som alltid var bra på alla, på allt. Inom idrott så var jag bra och då tyvärr så får vi... Din identitet nästan eller? Det blev min identitet, ja precis. Ja men det blev det ju. Och jag kan känna genom livet, jag har fått fördelar i livet för att jag har varit bra på det, på sporten. Nu kommer jag in på hur jag tänker nu men det är en sån sak som jag har reflekterat över. Men sport har varit en viktig del i mitt liv, en stor del och prestation har varit... Det var mitt centrum egentligen. Det var det jag skulle prestera i allt. Vad hände om du inte vann då? Blir det dagen förstörd eller vad? Ja, men det var kaos. Alltså jag... Ja, men prestation, prestera. Sen om laget egentligen förlorade, det gjorde inte så mycket. Det var, men jaget, det mitt var, jag. Det var du... Hade jag varit bra på matchen, du hör ju nu bara. Ja. Hade jag varit bra och laget ändå förlorade så brydde jag mig egentligen inte. För jag hade ändå varit bra. Det var lite där. Det var egot, hjärnet. Men jag tänkte inte på det då utan för att bli bra på någonting med tänker jag så behöver vi ändå ja men prestationen behövs där. En bekräftelse på något sätt där man saknar eller man drivs kanske. Man drivs, ja men det var en drivkraft var det. Ja. Och bli bekräftad och en stor drivkraft genom mitt liv har varit då om man har fått någon har trampat en på fötterna och inte tyckt att man har varit bra eller att bevisa det. Jag ska alltid bevisa hur grym jag är. Du ska få se snart. Titta på mig nu. Ja, titta här nu. Latcha hit bollen så... Ja, men eller om någon har vad som helst har det alltid varit. Jag ska alltid visa dig hur, att jag duger. Det har varit en stor drivkraft genom livet. Ja. Vad hände sen i livet? Du fortsätter med sport och det rullar på? Det rullade på, ja det gjorde det och... Någonstans på vägen, jag träffade en, jag var 20 år. Då träffade jag min nuvarande fru, eller den jag lever med idag, och barnens mamma.
Och du har, många barn har du? Jag har tre barn. Mm. Eller ni? Ja. Mm. Men då när jag var 20 där, då, för att snabbspola. Jag testade livet med fotbollen där och försökte. Men jag hade en dröm att spela i Allsvenskan eller och sen gå, bli proffs och sådär. Men ja, det blev en dröm. Alltså sådär. Och jag gjorde ett försök. Kom inte riktigt dit. Kom inte hela vägen. Nej. Sådär. Och där i med träffade jag ju min fru Elin då. Som också var. Det var hon som fick mig med att flytta. Hon är från Jönköping. Och jag bodde ju hemma hos mina mamma och pappa då på Öckerö. Hon fick mig också flytta. Hon menade på att antingen vi hade varit ihop från när jag var 20 tills jag var 23. Så då pendlade vi hela tiden. Och så tyckte hon att antingen flyttar du hit nu eller så kan du ju kvitta. Det är dags att ta ett kliv liksom. Och jag har alltid varit en människa som är rädd för förändring. Förändring är tufft. Mm. Alltså sådär och flytta ifrån morsan och farsan och så till den här tjejen som jag ändå älskade sådär. Men det var hon, jag behövde henne. Hon var det där lilla extra som gjorde att jag tog det där klivet och flyttade till Jönköping. Och där också slutade jag min satsning kan man säga. Du lämnade den på den ön? Ja, typ. Typ sådär. Och sen då så levde vi ihop i Jönköping ett år, jag och Elin. Sen längtade jag hem till mina polare och tog till fest, du vet. Och jag fick med Elin till Göteborg, vi bodde i Mölndal ett tag. Och då var det mycket fest. Jag började spela fotboll med ett kompisgäng så där, och det var jätteroligt. Det var hur gött som helst. Ja, men där i den vevan, när vi bodde i Mölndal i ett år. Då skulle vi ha vårt första barn. Och då ville hon flytta tillbaka till Jönköping. Och då, ja, jag självklart följer jag med. Jag ska bli pappa och sådär. Och sen, vad hände sen? Du blev pappa, livet med det. Innebar det något nytt eller var det? Ja, men okej, men jag redan där, jag är ju här hos dig, ja. På grund av att det har hänt en förvandling i mitt liv. Mm. En oerhörd förvandling. Men redan då när vi flyttade från Mölndal och jag skulle bli pappa, då började jag, shit, jag behöver bli vuxen, jag behöver ta ansvar. För jag levde ett liv utan ansvar. Jag bara såg fest och vänner. Och då var jag 25. Alltså det var okej, alltså så, men jag behövde ändå. Man börjar komma upp lite i åldern. Och jag kände att jag behövde ta ansvar, för jag är inte redo egentligen att bli pappa. Även om jag älskade barn, alltså älskade att leka med barn. Det var härligt med barn, och så skulle jag få ett eget barn. Jag var själaglad, alltså underbart kändes det. Men jag kände också att jag inte är redo för det. För någonting i mig, jag hade någonting i mig som jag inte. Och det handlar ju om alkohol detta. Alltså så för min del att jag kan inte leva som jag gör. Var det mycket alkohol? Det var oerhört mycket alkohol i vårt kompisgäng. Sådär. Det var ju häftigt och det var kul och det var fest. Men jag har alltid känt, ända sedan jag började dricka alkohol, att jag kan inte sköta det. Nej. Jag blir en människa som jag egentligen inte kan stå för. Eller förstår man vad man säger då? Alltså ja, absolut. Det är en människa som jag inte, det är inte jag. Det är inte utan den det är någon, pappan, utan det är en annan människa som är ganska dryg och ganska själv, egoistisk och tänker bara på sig själv. Och mycket. Tappar du lite kontrollen på detta eller? Ja, men det gör jag ju. Men när vi dricker och när vi har fest, jag tappar ju alltid bort mig själv och är helt banana, säger jag. Men i vårt gäng med så är det, vet du, det är normalt. Ja, alltså det normaliseras sådär. Men jag känner ändå att det är någonting som är fel med mig. Här inne. Någonting är fel. Ja. Och den känslan jag fick då när jag slog barn, att nu är det dags att skärpa sig. Nu får du steppa upp och bli den där pappan eller den där mannen som du behöver vara. Mm. Men barnet, min första son, kom.
Vincent som han heter. Men vi bodde i Jönköping då. Ja, det rullar på livet. Men jag kommer in i mitt gamla liv ändå. Alltså jag är den där oansvarig. Det är klart att jag har ett ansvar självklart för mitt nyfödda barn och jag är jätteglad. Men det är någonting du inte behärskar. Men det är någonting som jag inte behärskar. Och det... Nej, och när jag började dricka, och så började dricka men när man, det var fest på helgerna bara då, alltså sådär, eller bara då, men det var fest på helgerna och jag kan inte kontrollera den där fest, eller drick, när jag väl började dricka. Och då, ja, det går alltid ut för, alltså sådär. Och min fru får, ja, vi har ett barn, men hon får ta hand om barn och en man. Hon har två bebisar. Det är tragiskt, men så ser det ut. Och i allt detta, det är något slags tomrum. Jag borde ju egentligen vara hur glad som helst för att jag har fått ett barn. Och det är jag ju också givetvis. Och jag börjar få konsekvenser för saker som... Dels att jag dricker, men jag börjar också spela om pengar. Alltså sådär. Och det börjar jag också få konsekvenser för. Det känns... Det är en oerhört skam att man... Blir lite går det en liten spiral neråt nästan, eller? Eller blir det... Nu i efterhand så kan jag ju se att spiralen bara... Ja. Det är en nedåtgående trend, sådär. Oerhört. Men i alla fall... Och jag tror vi hinner få vårt andra barn också. Wilton, som... Jag tänker likadant den gången. Nu... kommer att nu vänder det. Ja. Nu kör alltså så. Nu får ett barn till och glädjen i detta, ja. Och nu steppar jag upp och blir den här mannen. Mm. Likadant den gången, det fungerar inte för mig. Nej. Även om vi har det fantastiskt, jag och min fru och våra nyfödda barn, alltså allt det är klart, det är inte, men det börjar bli mörkare och mörkare i mitt hjärta. Och i mina tankar, de är mörka. Även om jag och min fru... jobbigt. Ja, det är oerhört tungt. Det var oerhört tungt. Men jag och min fru, klart, vi har ljusglimtar i vårt liv. Ja. Självklart. Och framför våra barn, vi gör grejer och vi hittar på saker. Och... Men det börjar bli... Det är ju inte nattsvart hela livet. Nej. Men det är ju någonting som är lite okontrollerbart och mörkt som tynger. 2011 är vi på det nu när Wilton föddes. Ja. Och det fortsätter, ja, men livet rullar på och vi jobbar och vi är den här familjen som någonstans att, som man har strävat efter. Som, alltså, ja, nu har jag gjort detta. Alltså, jag har kommit dit. Jag har kommit dit med familj och ska vara vuxen och villa, hus och barn. Ja, men sådär, villa, hus och barn, det var ju samma sak. Men. Nej. Och... ja, men spelet hade börjat komma in med och jag hade börjat spela bort rätt mycket pengar som vi inte egentligen har. Och jag vet allt att jag kan ju, varför gör jag detta? Alltså du vet, jag vet att jag gör fel. Ja. Jag, mot min fru, mot mina barn. Dåligt samvete. Men jag kan inte kontrollera det, för det är precis som att jag, när jag gör det så är det någon slags flykt. Och bara få vara i det på något vis. Är det något, tror du att det är något tomrum du fyllde med detta? Eller varför tror du att man hamnar? Är det något du försökte fylla inom dig? Typ? Förstår du vad jag menar? Ja. Tomrum som du hade, eller var det? Ja, självklart är det ett stort tomrum i avsaknad av någonting annat. Ja. Så är det ju. Och sen vad det var, alltså... Idag vet jag ju det, men... Ja. Men då kanske det var att man... Får jag bara detta, då blir det bra. Hela tiden. Och så kommer man dit, så nej. Hela tiden var det det, och det var jakt. Jag jagade allt möjligt. Jag jagade pengar, jag ville ha grejer. Jag jagade bekräftelse från människor. Och bara, jag ville bara... duga för alla andra människor. Jag reflekterade nog aldrig att jag skulle duga för mig själv. Utan jag skulle nog duga utåt sett att... Ja. Men vad blev, för jag har ju känt dig ett tag nu, vad blev vändpunkten, eller vad hände? Jo, men jag är en snabb bara, mitt sista barn föddes 2013. Ja.
då hade det gått så långt att då reflekterade jag inte ens att jag skulle ändra mig. För då hade jag börjat känna att jag är den här mörk. Den här okay, du hade identifierat dig med ja, det liksom. Där, oj. Jag är ingen bra alltså. Så jag, egentligen förstod jag aldrig. Då hade det hade gått så pass långt och det hade blivit så mörkt. Det syntes säkert inte utåt för 5 öre så. Jag var, du vet, vi har masker på oss va? Hela i Sverige. Jag hade masker på mig. Så då brydde jag mig inte ens om att säga det. Och jag förstod aldrig egentligen varför, hur min fru kunde tycka om mig. För jag tyckte inte om vem jag var. Och på något vis började den här människan, jag började tro att jag är den här människan som jag blir när jag dricker alkohol. Den jag identifierade med man, jag är det är jag hela tiden. Okay. Och där hade det gått. Det hade gått långt, eller det hade gått oerhört långt där. Sen har det bara blivit mer och mer, men svaret på din fråga nu. 2020, det gick många år där som var mörka. Som var oerhört mörka. Ja. Och såg du någon, bara en fråga, såg du något ljus så att men bara jag, det kommer lösa sig för att jag får det här jobbet eller det här eller kände du att nej, det kommer vara så här nu, jag ser inget hopp, var det hopplöst? Ja, det var svart alltså. Nej, jag såg inget hopp för hur jag skulle kunna vända på det här livet egentligen. Men sen samtidigt, jag drack mer och mer. De sista 2 åren så drack jag nog varenda då. Oj. Inte stark, men, alltså, ja, men bara för att jag behövde det för att jag trodde att jag behövde det själv också. Så där. För att ja, jag mådde så dåligt för alla, men jag hade sårat människor i min närhet och min fru, och jag kände ju en oerhörd skuld och en skammen som jag kände för saker. Jag vet ju att det är fel, det är inte så att jag är helt puckad i skallen, utan man sitter fast i det. Jag kan inte sluta bara. Precis. Och, men sen kunde jag ha perioder som jag inte drack överhuvudtaget. Men då tränade jag som en tok. Gasar vi. Men du vet, då var det fokus på träning och så bara, ja. Jag kunde inte se min frus behov eller att det behövdes göras något hemma, utan då var det träning som gällde och då var det. Så jag, mitt vuxna liv har jag egentligen varit väldigt egoistisk. Och det är en skuld och skam i det, det är det. Men du sitter här idag. Och det är gött. Det är gott, det är det. Det är väldigt gott. Ja, ja men ja, precis. 2020 i alla fall. Där var, började min vändning. Och då, ja, men då hade det gått så långt att jag sa till min fru, jag behöver hjälp. Mm. Ja, och det är tufft alltså sådär. Mm. Men det handlade för mig om att jag kapitulerade. Det var en sån polett som trillade ner. Jag behöver hjälp. Kanske ganska skönt också, eller? Det var befriande på något vis. Jag vet den dagen, jag kommer ihåg den dagen så väl. Alltså sådär att jag bara gick till min fru. Det här också. Jag kände också att nu, jag kommer mista kanske min fru och mina barn om jag inte gör något. Och jag har ju försökt själv många år i min egen kraft att bli fri, alltså bli fri från detta. Men det har inte gått så bra. Nej. Men nu var det något annat. Jag ger upp, så kände jag. Och jag sa till henne att jag behöver hjälp och jag var jätteledsen. Och min fru är underbar. Hon är fin. Men i alla fall så hon, efter en stund så har hon fixat ett telefonnummer till en. En random snubbe. En random snubbe? En hjälpsnubbe. Ja, precis. Och så säger hon till mig, ring den här killen. Han löser problemet. Han har gått. Han har haft samma problem som du, menar hon på. Ja, visst. Jag hade. Självklart, jag ringer han och kollar. Och så satte jag mig. Jag gick ut och satte mig i bilen.
Och så ringde jag den här killen. Och precis, det här är en helt ny värld som öppnas nu. Jag bara presenterar mig och han hör nog att det här är något allvarligt med den här killen. Vi känner ju inte varandra. Nej. Och så berättar jag för honom att jag behöver hjälp. Ja. Jag har alkoholproblem. Mm. Alltså sådär. Och han, du vet, han bemöter mig med sån kärlek. Ja, fan. Det är helt... Jag är så oerhört tacksam idag för detta. Och han, du vet, det är en ny... Bara tänker på det. Alltså det är en ny... Jag känner inte människan. Nej. Men jag känner att vi känner varandra. Wow. Alltså det är någon... Det är någonting där. Och han berättar sin resa lite. Och han berättar hur han gjorde, hur han gick tillväga. Det finns en, alltså det finns en hjälp för dig. Mm. Oj, vad säger du? Finns det finns hopp? För jag har ju tänkt att... Även om jag har haft mycket vänner inom livet och passat in lite... Ja, men jag har kunnat anpassa mig i olika sammanhang och... Jag har alltid känt mig ganska ensam ändå. Även om jag har haft vänner omkring mig så har jag alltid känt mig ensam. Det finns ingen så här korkad människa som jag. Ja, det har ju varit tufft att känna så att... Jag är själv om detta. Men nu kände du att det fanns... Men det då? Fanns det. Han visade att okej. Och där berättade han om en behandling i Jönköping som heter Slottsgruppen. Och det är det bästa jag har gjort i hela mitt liv. Det blev vändningen. Det var grymt. Ja, det var... Det roliga, eller det roliga är inte roligt, men jag kom... Maria och Linda heter de som har hand om den här behandlingen. Eller terapeuter och psykologer. Jag är så orolig. De kommer alltid ha en plats i mitt hjärta. Mm. För alltid. Jag lärde mig så oerhört mycket om mig själv. Jag tappar den här nu. Och jag kom in på den här behandlingen. Mm. Och det var att jag skulle vara sjukskriven i 8 veckor. Och sen skulle jag vara sjukskriven en dag i veckan i ett helt år. Och det kändes ju bara... Men jag kanske inte har problem egentligen. Då kände jag ju att det är inget för mig. Jag hoppar det. Så det är ju så sjukdomen också försöker vrida min hjärna. Att ta dig, du har inte problem. Förneka. Ja, precis. För mig har det alltid handlat om att alla andra människor, de har problem. Mm. Jag har inga problem. Mm. Det är ju alla andra människor som är galna. Jag är ju perfekt. Lite så. Men då hann jag ju börja tänka så också. Men som tur var så valde jag att... Och ta den här sjukskrivningen och göra den här behandlingen. Och där la jag ju faktiskt mitt liv i den här Maria som hon hette. I hennes händer. Uh-huh. Hjälp mig. Uh-huh. Bär mig, gör mig, rädda mig. Så var det. Rädda mig bara. För jag klarar inte detta själv. Jag har försökt jättemånga gånger. Jag reder inte ut detta. Det var en vändning. Det var en vändning. Ja, det var en vändning. Och vi var 6 stycken andra i den här... Eller 6, vi var 6 sammanlagt i behandlingen. Och jag vet, första eller andra dagen så... Det var en kvinna som var något år äldre än mig. Hon berättade om sitt liv. Mm. Och jag bröt ihop fullständigt. Mm. Men då också här, då fattade jag ju det med vad jag gör här. Jag har ju tryckt ner saker i hela mitt liv. Bara satt ett lock. Tryck. Stanna kvar där nere nu. Men du vet, jag grät i 8 veckor. Jag fattade inte hur mycket tårar jag hade. Kan det finnas så här mycket tårar i min kropp? Jag försvinner ju snart. Jag var som ett barn. Nej, det är som ett, ja. Det var underbart var det. Fast också väldigt jobbigt. Men... Och de här 5 andra människorna, de kommer också, de har ju varit med på min resa och min förvandling. De kommer också alltid ha en plats. Det får plats oerhört många människor i mitt hjärta, märker jag. Men det är något annat. Det är ett annat hjärta också. Ja. Det är liksom någonting som har hänt med dig. Ja, det är. Ja. Det är mörka, och vi kommer komma in på det ännu mer nu. Efter det här. För det är så fantastiskt att lyssna på det, Alexander. Och jag vet att det talar till människor ute, för att det här är på riktigt, det här är äkta.
Och vi ska få lyssna mer till dig strax och höra liksom vad Gud har gjort och vad han, den här resan som du bara börjat. Så gå ingenstans, dela detta med vänner och så ska vi lyssna på en lovsång från Albanien och fortsätt och stöd det, så fortsätter vi snart att lyssna på den här fantastiska vändningen. Verkligen från mörker till ljus. Varmt välkomna tillbaka. Jag sitter och får lyssna på ett fantastiskt... Nu har vi tagit en tuff del i Alexanders liv och lyssnat på. Men vi är mitt inne i en vändning kan man säga. När du har sökt hjälp och detta på ett behandling. Mm. Det är rörande att höra. Och jag vet att vi vill fortsätta. Mm. Så att vad händer här nu i ditt liv och förvandlingen, förändringen? Och just där i när jag inser vikten i att sanningen, att jag ska få berätta all sanning jag har. Alltså, jag kände ju att ju mer de här människorna som satt i den här, var i den här behandlingen, ju mer skit de berättade om sitt liv, ju mer sprickor de visade, när de började visa sina riktiga att sprickorna i sitt liv, då jag bara kände sån kärlek till dem. Mm. Och då känner de ju säkert till mig också. Om jag visar, eller det märkte jag när jag visade mina sprickor och mina brister och mina tillkortakommanden som jag hade ställt till mig i livet. Och sanningen skulle göra oss fria, så det är i Guds ord. Så att det är ju en... Och det är så känner jag så hårt att sanningen har gjort mig fri. Och det därför är... Det livet jag har levt, så jag har behövt ljuga oerhört mycket och hela tiden hitta på... Jag har inte fått plats med något annat i hjärnan än en massa lögner, typ. Nej. Och helt plötsligt, nu är det sant. Ja, och i den här behandlingen så bara, wow! Jag förstår allt de säger. Det bara fastnar i mitt huvud. Alltså sådär, vad grymt. Det var sådär, och sen... Det är många vändningar sådär, men det är mycket... Det var en, jag ska inte gå in på detalj hur de arbetar, men... En grej som var en vändning i alla fall, jag fick göra en konsekvenstavla. Idag är jag ju tacksam för alla konsekvenser som jag har fått egentligen. För att det är ändå det som har lett mig hit idag. Och jag fick oerhört mycket konsekvenser. Men i alla fall, när jag hade skrivit upp alla de här konsekvenserna som jag hade fått på en stor whiteboardtavla. Den var helt bara knökfull med skit. Mm. Och jag står där framme och pratar om detta, så säger Maria: det här är vem du blir. Det är inte den du är. Nej. Detta är den du blir. Hon sa det säkert 10 gånger. Till slut fattar jag det. Mm. Shit, jag har ett val. Mm. Jag behöver inte vara den här människan. Mm. Och det var också en sån här vändning att jag kan välja att vara den här, alltså den här människan. Det var en annan människa i behandlingen som alltid pratade om något. Hon var ämnad för något, pratade hon alltid om. Mm. Och vad är det hon snackar om? Hon var ämnad. Okej. Men jag, där hände något med mig. Mm. Jag har ett val att välja att vara god. Kände du något att det var Gud eller någon högre makt? Eller kände du något ingripande här? Eller kände du att du tar steg här och saker sker? Ja, var du någonstans rent? Ja, men det sker saker och jag hade dels också börjat gå på AA och där det är fantastiskt att kunna gå på AA. Det måste jag nästan berätta hur det var första gången jag gick in på ett AA-möte. Det var innan behandlingen, för där jag kom in den tröskeln och gå över den tröskeln, det var jättetufft. Men jag gjorde det för att jag hade kapitulerat och då gick jag in och satte mig där. Och du vet, från att känna sig ensam i hela världen till att känna, det är de här människorna pratar om. De vet ju exakt vem jag är. Det här var innan behandlingen, men du vet, jag kände bara, wow! Mm. Jag kände gemenskap. Mm. Det var ju inte roligt i och för sig. Nej, men jag förstår. Det var det. Ja. Och sen till slut när jag landade i det, att det finns människor som jag är. Det är ju fantastiskt. Och där var mycket prat, Gud, så som vi uppfattar Gud. Mm.
Var det där det började, ja, där började din gudsrelation? Där började det började koppla lite. Ja, det började koppla lite där. Hur? Ja, men då, för det första hade jag lagt, sen la jag mitt liv i Marias händer. Och det funkade ett tag. Hon bar mig. Hon hjälpte mig på det sättet som hon kunde. Sen förstod jag kan inte lägga mitt liv i en annan människas hand så där. För hon försvinner ju någon gång. Precis. Hon har ju sina nedgångar. Hon kan inte bära mig om hon mår dåligt. Eller sådär. Och då hade jag börjat bara, den här högre makten. Jag hade börjat känna mig. Jag hade börjat känna att jag hör ihop med hela världen på något vis. Jag är en del av hela skapelsen. Var det något nytt för dig? Det var, ja, liksom så att det var bara, Gud finns inte, men det finns någonting, eller Gud finns. Du börjar liksom, ja, närma dig, ja, både tanken och kanske erfarenheten, ja, på sätt att du, den som söker någonting finner, står det. I mitt hjärta hade börjat hända. Det hade hänt något i mitt hjärta. Och saker som jag egentligen var rädd för gjorde jag ändå. Jag gick emot den där rädslan. Det var lite skifte i Alexander. Det var något annat. Det hände något annat där. Och den här, jag vet att jag kopplade med den här högre makten efter ett tag. I mitten av behandlingen så bara efter 4 veckor då, 5 veckor kanske, så hände det något. Bara, wow, helt plötsligt hade jag, det var något som att någon hade dragit upp min gardin för mina ögon och jag fick se naturen. Kolla de här fåglarna, kolla träden här. Min fru tyckte ju att jag var helt bara, nu har det gått lost för killen. Okay, det här. Ja, men det var mycket nya saker jag fick se. Jag såg allting med helt andra ögon. Och det var en märklig känsla, men ändå väldigt, det var en helt underbar känsla att bara kunna se saker. Sådär, det var fantastiskt. Och jag kan inte förklara det bättre, men jag såg saker på ett nytt sätt. Nu vet jag inte vad jag är. Jo, men alltså, du har ju på något sätt börjat, Gud har ju fått tag i dig. Och sen kan du inte riktigt sätta, du har inte kommit till det här till att Jesus och rätta än. Men han kommer ju in i bilden sen och är klarna för dig. Hur är denna övergången med att du känner att någon hjälper dig, någon bär, till att faktiskt förstå att det här är Gud, det här är Jesus, och börja koppla med honom? Att det får bli en verklighet. Hur sker den bryggan? Den, ja. Efter den här behandlingen så var jag som på rosa moln. Alltså jag var i eufori. Jag hade hittat en väg som var för alla. Det här ska alla göra. Jag har svaret på allas, så kändes det som. Och jag vet, jag kom hem till min fru varje dag och klappade henne på huvudet så här. Men så här ska du tänka, så här ska du göra. Jag hade svaren så där. Och det kändes, så kändes det som, jag hade svaren på allt. Men det här att det kändes väldigt oskönt att jag, i detta. Det var inte riktigt det. Jag kände mig inte ödmjuk, och det hade jag börjat känna, det att vad är min ödmjukhet? Jag har hittat en väg, men jag känner att jag ska bara peka så här. Gör så här och gör så här. Det var oskönt. Och någonstans där förstod jag att jag hade svårt att lyssna på människor. Jag hade fått nya ögon, det kände jag, och en nytt skallen hade blivit rensad, så jag fick plats med mycket i huvudet och förstod grejer på ett helt annat sätt. Men jag behövde också lära mig att lyssna. Alltså sådär. Och jag började lyssna lyssnade på människor. Men du vet, jag hade egna tankar om vad människor pratade om. Jag hade egna åsikter om vad den sa. Eller vad den sa. Det vill jag inte ha. Mm. Jag vill bara helt, jag ville vara fördomsfri. Jag vill bara bli, jag hade börjat känna att jag vill bli formbar. Det hade jag börjat känna. Jag visste bara inte hur jag skulle nå det. Gud gör ju ett verk i det här som jag tror du knappt fattar dig själv. Nej. Han verkligen bar dig. Och jag menar, man har inte kunskapen allt. Man förstår inte allt. Och man undrar. Men någonstans har Gud sett ditt rop på hjälp. Mm. Och din ödmjukhet, din sanning. Och han är ju inte, han är en god fader. Han möter ju det, verkligen, va? Verkligen. Men sen, hur får du tag på Jesus? Alltså, hur kan du sätta detta till Jesus? Först då så kommer en granne och knackar på hemma. Mm.
han vill bjuda med mig på fika med en gammal pastor. Och redan där när han säger den frågan så bara hela min kropp, nej, alltså så. No way. No, nej, precis. Men mitt hjärta, ja. Det, nu är jag rädd igen. Okej, jag säger ja. Och så följde jag med. Och jag tänkte på vägen när jag åkte dit. Jag kan lyssna vad de har att säga. Och så där. Jag är ju lite skeptisk, kände jag mig till kyrkan. Men när jag väl kom dit och den här människan började prata från sitt hjärta. Jag älskade ju det. Och då började jag också prata från mitt hjärta. Och bara, vi möttes. Det var en sån, ja, det var ett sånt möte. Det var underbar. Den är viktig, det mötet i min förändring. Alltså i min tro, i mitt liv. Börja förstå lite vad som hände med dig. Ja. Du började se lite och ja. Kände du Guds närvaro ja, där? Ja, då, jag eller? Kände ju att det hände något jag har känt lite grejer under vägens gång. Men jag har inte riktigt kunnat ta på vad det är. Men jag kan komma tillbaka till det. Men den här gången i alla fall. Och han säger sen även när vi ska gå därifrån. Får jag be för dig? Ja, självklart. Alltså så. Skaka på huvudet säger jag. Ja. Men också där när jag väl slappnar av i det. Vad upplevde du? Jag bara kände mitt hjärta bara fylldes med något. Jag kan inte förklara det. Men jag kände, jag bara, det är någonting. Och då det... Halleluja. Ja. Halleluja, broder. Ja, det är fantastiskt, det är det. Och, men i alla fall... Oh, tack Jesus. Och jag efter detta så hänger jag med min granne igen till en gudstjänst. Ja, det var ju okej att sitta där och titta och lyssna på detta. Jag var inte riktigt med på lagom banan. Med fördomar eller? Så ja, fördomarna var ju där. Och det var ju precis. Och det... Men samtidigt så kände du någonting och du mötte någonting. Ja, liksom, exakt. Men jag hade egna fördomar om att ja, men med dubbelmoral och de säger det och de gör detta. Men det, gör, alltså, det finns dubbelmoral överallt i kyrkan som utanför kyrkan. Vi är människor. Vi är människor. Det är bara så. Men Gud är Gud. Men Gud är Gud. Ja. Han har ingen dubbelmoral. Och efter den här gudstjänsten i alla fall så var det fika efteråt och så. Och kommer det fram en annan snubbe som jag aldrig har pratat med tidigare. Som bara börjar fråga om min tro. Och han var helt crazy, kände jag. Jag tror jag vet om det är. Ja. Ja, men jag kände bara, ja, men lugna nu, jag har inga svar på det. Alltså sådär, nej. Och där, och tillbaka där igen att. Där hade jag egna tankar om att jag kan bevisa för dig att för han som kom fram då att du inte är sån här hela tiden. För jag har hittat en väg. Mina egna som jag, som Alexander har hittat. Liten egen gud. Men i alla fall, han bjöd med mig på en smågrupp och jag följde med. Där träffade jag dig första gången också. Och jag kände likadant med dig att vad är det för hjälp? Jag ska nog alltid visa att du inte pratar så här när vi träffas en annan gång. Och nu sitter vi här. Och nu sitter vi här. Det är fantastiskt. Det är ju grymt. Det är lite och, men det var en... Det. Och jag började prata med den här andra killen i alla fall om... Vi började prata i telefon lite då och då. Och jag pratade på mitt sätt. Och han pratade på sitt sätt om Jesus. Jesus i varenda mening var det. Och jag... Jaha... Ja, men jag har ju min tro på Gud eller på min högre makt, du vet. Men sen, jag inser någonting också när vi pratar. Och jag inser också att han är så äkta. Han är sån här hela tiden. Mm. Det är ju fantastiskt. Mm. I alla fall, vår relation blir djupare. Och det har hänt mycket grejer på den här vägen i alla fall. Men jag börjar känna att vi tycker om varandra på ett sätt. Utan att jag behöver bevisa att jag är bra på någonting. Eller att jag duger. Utan där har jag börjat känna att jag är älskad. Precis så som jag är. Amen. Och det är amen, underbart. Halleluja. Tack Jesus. Jag får vara precis den människan som jag är ämnad att vara. Amen. Och här jag sitter nu. Halleluja. Aldrig känt mig mer ämnad för någonting i hela mitt liv. Det är galet. Men... Tack Jesus. Men i alla fall, alltså, återigen, Jesus.
Jesus. Ja. Ja, det var det jag skulle säga. Jag inser också att jag är rädd för att bli, säger jag namnet Jesus. Det finns ingen. Säger jag Gud, så kan det vara lite allt möjligt. Sådär. Det var ganska lätt för mig. Jag är en rädd kille, en barnslig rädd människa. Men säger jag namnet Jesus, där är den vägen. Den kan du inte prata dig bort eller sådär. Nej. Och då insåg jag att jag är livrädd för att människor ska tycka någonting om mig. Men jag hade ju börjat känna ett eget värde. Alltså att jag var älskad precis så som jag är. Det är ju genom Jesus. Alltså, men jag hamnade inte där. Där hamnade jag. Vi åkte till Nyhem. Vad hände? Detta är ju år då. Ja. Åkte dit. Vi kom in på Nyhem där och det var ett möte med massa människor. Och finns det så många Jesus-freaks? Ja, precis lite sådär. Men jag hade ändå, mitt hjärta, det bultar i mitt hjärta. Hade du greppat Jesus? Nej, här, inte riktigt. Men du hade ändå tagit ett kliv, men inte helt liksom så? Inte helt hade jag inte tagit det. Men jag visste att det var någonting. För jag kände mig mer hemma än vad jag någonsin har känt mig. Alltså hemma. Mm. När jag var tillsammans med er, med de här människorna. Det var äkta. Mm. Och mer än så. Men Jesus hade jag inte riktigt greppat än. Men på Nyhem där i alla fall. Jag vet att jag står och tittar på alla människor. Och så sträckte de upp händerna. Jag åkte den här bilen från Jönköping till Mullsjö. Ligger i Mullsjö. Och jag pratar om någonting med han jag åker med. Jag pratar om min tro och vad jag tycker och vad jag tänker och allting. Alltså, i minsta detalj sådär. Om vad som är viktigt för mig och vad mitt hjärta brinner för. Och han som predikar på det här på Nyhem. Det kändes som att vi hade snackat i telefon innan. Du kände igen det du pratade om. Han sa ju samma grej som jag pratade om. Svarade han på frågorna du hade? Han sa ungefär det som jag sa. Okay. och min kompis. Pratade ni förut eller? Jag bara, nej, men det är någonting. Då händer något. Men jag stod. Och i en lovsång där så. Så släppte det i en sång. Och jag brydde mig inte om någon människa i hela världen ser mig nu. Och jag bara sträckte händerna mot sky. Och jag kände att. Jag kände bara kärleken. Nu jag är fri. Jag kände mig helt fri, du vet. Och den friheten. Den går inte att förklara. För jag var fri. Jag var helt fri. Och tårarna bara. Nu säger inte det så mycket för mina tårar gråter. Jag gråter hela tiden. Och det är underbart. Jag är fantastiskt glad för det. Det har hänt något, ett nytt hjärta. Men det hände någonting den kvällen på Nyhem där att. Det var ett riktigt gudsmöte. Ja, det var eller det. Du fick möta Gud, möta Jesus. Mitt hjärta, om man nu hade haft en liten dörr där. Jag hade haft den på glänt. Dörren till mitt hjärta. Men där, jag bara öppnade den på vid gavel och bara släppte in Herren i. Jesus rätt bara tog mitt plats. Hjärta. Och sen den dagen. Det har också gjort att jag har fått nya öron idag. Jag kan lyssna på människor utan att. Ja, vad gött. Det är dina erfarenheter och jag. Då kan du hjälpa mig. Känner att du har en annan kärlek till människor? Ja. Vad sa du? Känner att du har en annan kärlek till människor? Ja, det är jättemärkligt. Jag bara älskar människor. Alltså sådär. Jag kan inte förklara det. Jag vill bara möta mer människor och bara. För det är så sjuk. Men det är så markant skillnad på mitt liv innan och hur livet ser ut nu. Från att störa sig på människor och få tycka människor är koko eller att det är fel på människor till att nu bara. Vilka fina människor. Alltså, och är det något. Är det någon som tycker något annat eller om det är någon som är på ett speciellt sätt, då vet jag ju att. Den människan har varit med om någonting. Den har erfarenheter från sitt liv som har gjort att den behöver bete sig så här. Min fördömelse är. Den är borta. Wow. Känner du det här du hade innan med prestera. Känner du att det också har liksom minskat eller försvunnit? Eller med mötet med Gud och Jesus? Det är ju det som är också. Allting är märkligt. Känner du igen dig själv? Va? Känner du igen dig själv? Nej, jag frågar mig ibland vem jag är sådär. Jag vet inte vem jag är riktigt längre. Men
Men du är väldigt nöjd med... Men jag är nöjd med den jag är. Mm. Men det här med prestation. Jag kan inte säga att det är helt borta. Nej, det är... Men inte långt ifrån. Ja. Det jag gör, det gör jag från mitt hjärta. Ja. Kan säga att det märks. Och det lyser och det igenom här ikväll. Det är underbart. Det känns som jag har missat massa grejer, men jag är bara... Hade någon sagt att det till mig för 2,5 år sedan att jag skulle sitta här och, eller överhuvudtaget prata inför människor, det hade jag aldrig gjort. Jag hade gått åt andra hållet bara sådär. Det var ju lite men... roligt, men när jag ringde dig, det var ju... Du var lite förberedd på det, men inte förberedd att hänga med. Jag skulle ju bara gå med och titta vad ni gjorde. Mm. Det är fantastiskt att ha det här. Ja, det är fantastiskt. Och, nej, jag är så fantastiskt vittnesbörd. Fantastiskt. Och ni där hemma, om du känner att det är tufft, om det är hårt, tungt, så finns det inget som inte Jesus kan göra, Gud kan göra. Men det börjar någonstans med att vi kommer till honom. Att vi kapitulerar, att vi släpper... Släpper det här och mjuka för och ta emot honom. I egen kraft så... Nej, det går inte. Det går inte. För mycket av Alexander är för mycket. Det blir girigt, det blir avundsjukt, det blir svartsjuka. Men tillsammans med Gud, då är jag precis där jag ska vara. Du Alexander, jag är gripen, tagen. Ett underbart vittnesbörd och... Jag tror verkligen att det har välsignat många människor hemma i soffan. Och nu ska vi få tacka dig för att du kom. Tack. Och så ska vi ta och titta på en video med de här gåvorna till Albanien. Matpaketen till Albanien. Så gå ingenstans. Jag har en tredje gäst där som snart ska få lyssna på. Gud välsigna så länge.
Hej igen. Välkomna tillbaka. Hoppas ni har det bra här hemma, där hemma där ni sitter. Och kom ihåg det att Herren är dig nära och vill möta dig ikväll. När du har de här vittnesbörden så är det inte bara ett vittnesbörd liksom så här, utan det är också att Gud kan göra saker i ditt liv. Så att, fantastiskt detta. Sen är det så här att, som ni vet, en del av er i alla fall, så leder jag en missionsorganisation som heter Tool Mission. Och vi var nyligen i Tanzania. Vi tänkte vi skulle ha ett litet inslag om det idag. Men vi har sådana goda gäster här vid, så att vi får skjuta på det. Den rapporten, den glädjerapporten, till en annan gång. Men jag skulle gärna vilja berätta lite ändå om det som hände och det som kommer ske i missionen. För att jag vet att det är många som jag vill och vi behöver bönestöd och så vidare. Men vi hade en fantastisk satsning i Tanzania, en kampanj, utomhusmöten. Och många fick ta emot Jesus och det är sån glädje. Så fantastiskt och Gud var verkligen med. Så jag vill tacka er som varit med och bett. Vi hade en kampanj i en stad. Och då har vi möten utomhus där folk är som inte går till kyrkan. Och folk kommer, folk kan ha problem på olika sätt. Och som du har hört vittnesbörd nu så blir det vittnesbörd där också. Och folk får möta Jesus. Många blir frälsta. Jag kommer ihåg sista kvällen. Inför sista kvällen. Vi var där, jag och Magnus. Och himlen öppnade sig fullständigt. Det bara öste ner regn. Och vi tänkte liksom, okej Gud, snart ska vi ha möte. Men innan kampanjen, regnet slutade och det kom ett annat regn från himlen. Det var fantastiskt. Folk blev frälsta och många vittnade om vad Gud hade gjort i deras liv och förändrat deras situation där de fått möta Gud. Så tack för bön. Och vi kommer fortsätta nu i februari, början på mars. Kommer vi fortsätta med en ny kampanj. Så var med och be. Gå gärna in på vår hemsida. Läs mer. Vi behöver all hjälp och allt bönestöd du kan få. Jag är så tacksam för TV-vision Sverige med. Fantastiskt att kunna team up together. Så är det. Nu så ska vi ta ett tag också för Albanien igen. Vi kommer höra en lovsång från Albanien. Så var med och ge till detta. Och efter det så ska vi lyssna på kvällens sista gäst. Det kommer bli fantastiskt spännande. Varmt välkommen tillbaka. Nu sitter jag med en ny härlig gäst i studion. Och Gordon, heter du? Gordon heter jag, ja. Och du är från, vi är nästan från samma områden kan man säga, Jönköpingstrakten. Jag är från Jönköping, ja. Jag eller bor i Jönköping i alla fall. Ja. Och familj, hur ser det ut? Jag bor själv, jag bor inte själv, jag bor med min son som är 19 år. Ja. Sen har jag ytterligare två barn som är utflugna. Mm. Amen. Jag förstår att Jesus har ju en central, minst sagt central del i ditt liv. Det kan man väl säga. Jag känner ju inte dig så tillbaka. Nej. Men vi vet om varandra och, ja. Och på vägen hit. Så det var mycket Jesus i bilen. Det var härligt. Var det härligt? Det var det verkligen. Ja. Men om man backar bandet. Var du innan Jesus? Ja, innan jag mötte Jesus här nu för 4 år sedan kan man säga. Jag döptes den 9 september 2018 och innan dess så var det väl inte så där jättebra. Jag hade haft visserligen ett år därvid som jag gått igenom ett bibelstudium kan man säga. Ja, det var det ju. Det är något som heter The Last Reformation, The Pioneer School. För som jag behövde, för att egentligen var det ju så att när jag var 9 år, då tog min mamma och pappa emot Jesus Kristus. Och jag fick böja mina knä jämte dem den kvällen. Det här var, min mamma hade cancer och det var långt gånget och
Hon blev faktiskt körd hem i ambulans och pappa hade burit ner säng på nedvåningen. Och hon skulle stanna hemma över helgen, alltså för att träffa oss barn sista gången. Det är tre pojkar. Och alltså jag kom ihåg frustrationen hos min far. Det gjorde jag. Han hade liksom en, han var ju rädd för framtiden. Han var orolig. Vid den tiden också, den här helgen och några veckor, så var det en möteserie i Allianskyrkan i Malmbäck där vi bodde då. Och jag vet, pappa sa att vi måste ta ner dig till kyrkan. Och han körde ut bilen och bar ut mamma och tog med henne ner till kyrkan. Jag var inte med där nere, men efter ett antal timmar när de inte hade kommit hem så traskade jag ner. Det var februari i snön och jag kom in där i kyrkan och det var tomt på övervåningen. Men jag hörde ju ljud från källaren och gick ner där och då såg jag min mamma och pappa på knä. Och den kvällen blev min mamma fullständigt hela från cancer. Hon var 50 år och 51 och hon blev 87 år gammal och levde med henne. Och min pappa gav sitt liv också och allting blev annorlunda i hemmet. Så det gjorde det. Hur märktes det? Hur annorlunda? Ja, alltså allt mamma kunde ju vara rätt så frustrerad ibland och alltså det blev en frid, blev det ju alltså va. Och det blev en annan, man såg på saker på ett annat sätt. Och man, ja, Jesus kom i centrum helt enkelt. Det var något helt nytt alltså, det var ett nytt familjeliv helt enkelt. Innan det så kunde ju mamma och pappa åka iväg ibland på festligheten ner till Helsingör och allting. Och då var det visserligen en söndagsskolelärarinna som tog hand om oss barn under de helgerna när de var ute och firade. Men det blir ju inget sånt längre. Och det blir ju något helt annat. Ja. Så, ja. Det påverkar ju dig, förstår jag. Det påverkade mig, ja. Och sen var jag ju engagerad i kyrkan och UV-scouting och grejer och ungdomskör och var med, va. Sen började jag väl kanske glida iväg när jag var i 18 års åldern och skaffat MC-kort. Var då med om en MC-olycka och skadade mitt vänsterben kraftigt och gick igenom många operationer. Då låg jag på Eksjö lasarett och hade infektion i benet. Hade det blivit efter operation. Och, de hade ju kommit fram till att de kunde inte göra något helt enkelt. Så att det kom in en sköterska där vi en dag sa att om en halvtimme, 20 minuter och så kom jag in och gör i ordning ditt ben. För vi klarar inte ditt ben. Vi måste kapa det. Och då hör jag mig själv säga att nej, han ska få behålla sitt ben. Jag säger, halleluja! Hör du, jag ska få behålla mitt ben, säger jag, där ligger i sängen. Och hon bara skakar på huvudet och säger, men det var ju du som sa det. Nu har du för mycket feber, Gordon, liksom. Det nu har det slått över. Ja, nu har det slått över, precis, liksom. Och ja. Ja, jag sa, nej men det var inte jag som sa det kom bara, sa jag. Jag kan få behålla mitt ben, sa det. Och hon sa i alla fall, ja, jag kom in om 15-20 minuter. Och det gjorde hon. Men hon kom in med händerna bakom ryggen och ställde sig vid sängen och tittade ner i marken. Jag såg att hon hade leende. Och sen strax efteråt så kom det in en läkare. Och då sa han att
Ja, Gordon. Nu är det en professor som har ringt ner från Lunds universitetssjukhus och han tror han kan klara ett ben, så vi ska skicka dig ner dit direkt. Mm. Och han klarade mitt ben. Och den 18 januari 1984, då var mitt ben på Aktuellt och han, de intervjuade honom för att han hade då fått ett pris för det här, och för att det var en ny uppfinning, kan man kalla det, eller ett nytt sätt att få väck infektion och kunna rena liksom och klara sådana här. Vilken grej! Ja. Så Gud använde en läkare på det sättet liksom. Wow. Och sen efter det så under läkningsprocessen där så gick jag på Kaggeholms folkhögskolan, eller bibelskolan, ett bibelår. Träffade bland annat en vän som jag har fortfarande som vän, och han heter Torleif. Och ja, det var intressant. Och under den här tiden så fick jag ju, ja, Gud talade till mig om en kallelse. Mm. Ja. Och jag kom ut, eller slutade där, och sen så gick det väl, jag brann, vi var med ute och evangeliserade på campingplatser och grejer liksom. Men allting var i egen kraft. Och fick väl inte så hemskt mycket undervisning heller, och fanns inte, ja, jag vet inte riktigt varför det blev som det blev, men träffade också min första fru. Och efter några år så gifte vi oss, och ja, och sen startade jag firma och grejer och blev längre och längre bort från Gud, va. Okay. Strävade efter det materiella istället, och blev ganska destruktiv egentligen, för jag var ju ofta rätt deprimerad och ja, hade inte så hemskt mycket framtidshopp. Var du besviken på Gud? Jag vet inte vad jag var det egentligen. Alltså jag förstod nog på något sätt. Jag följde ju inte Gud, va. Mm. Jag var inte för anklagad någon liksom så på det viset. Utan jag var besviken på livet helt enkelt. Så jag var besviken på livet. Och jag var nog inte lätt att leva med. Jumbet hade nog ett elände. Vilket resulterade i efter 10 år att vi skilde oss. Mm. Det var nog väldigt jobbig tid för henne, tror jag. Och ja. Jag fortsatte min bana och det passerade väl andra kvinnor. Och jag började spela. Jag sökte ju mycket ut av det här rikedom. Och så här, jag ville ha BMW och alltså fina bilar och allting, va. Jag bytte bil som andra bytte skjorta nästan. Mm. Det var, jag hade 70 bilar och 36 motorcyklar. Alltså det var ju kaotiskt mindre egentligen. Men ja, det var ett sökande efter, alltså någonting, alltså jag var ju inte tillfreds. Utan jag tänkte, för att skaffa den så blir det bättre. Tror du att du flydde från kanske någonting som du visste du hade någon kallelse, eller flydde från, eller kan vara var... så, ja. Kan vara så. Kan vara så. Mm. Jag flydde nog från mycket. Alltså. Mm. Det gjorde jag. Jag hade väldigt mycket ilska inom mig också. Som var jobbigt för omgivningen. Jag kunde bli väldigt arg på olika saker. Och väldigt, ja, jag var väldigt arg helt enkelt. Uh-huh. Och jag var rasistisk. Och jag var, ja, det var mycket olika saker. Liksom. Känns som... Ja. De här bitarna ser jag inte överhuvudtaget i det. Ja, men förklara lite. Det var mycket hat, det var mycket, ja, det var irritation det. På människor mycket kanske. Mycket irritation, ja. Ja, det var det ju alltså. Mycket det flög irritation, upp lite alltså. Händer i bilen när du åkte. Ja, men det kunde vara så lite. Det kunde vara. Jag kan säga, jag körde taxi under den här tiden. Jag hade ju avvecklat min firma och där vi framåt 2000-talet så... Ja, jag jobbade som med MC-grejer och grejer, alltså jag gjorde det. Och i den vevan träffade jag min andra fru. Men jag körde även taxi under många år. Och där vi, i det
det var ju kanske en verklighetsflykt på sätt och vis. Jag trivdes med att vara ute och köra taxi, men det var något annat liksom. Man fokuserade på det och jag slapp att tänka på livet på något sätt. Så jag körde mycket nätter och kvällar på vintern och hösten och så. Så roligt. Men där behöll jag mig lugn liksom. Så roligt. Gifte om mig med en amerikansk kvinna. Bodde i USA ett tag. Kom tillbaka till Sverige för att det blev kaotiskt i USA. Och sen kom hon till Sverige och vi fick en son. En fantastisk kille. Och ja, det gick inte så bra för oss. Så vi skilde oss också. Och sen höll jag mig för mig själv rätt så ett rätt bra tag i alla fall. Mm. Ja. Gick några år, lite samboskap och grejer. Och sen blev det så att vi kom tillbaka till varandra. Då var hon sjuk. Visste inte vad hon var sjuk i. Var sjukskriven. Köpte biljett. Hon flög till USA. Där kom de fram till att hon hade cancer. Oj. Ganska långt gången. Hennes mamma och pappa var med i Swedish Lutheran Church. Kan jag säga att hon var från Liberia ursprungligen. Och, men där i USA så tog hon emot Jesus. Mm. Hon var riktigt sjuk då? Ja, hon var riktigt sjuk. Och hon kom tillbaka hit till Sverige. Och fortsatte behandlingen. Men det var ju sent alltså. Men vad jag såg i henne, det var ju att hon var annorlunda. Hon hade fått frid. När hon fått tag i Jesus. Ja, det hade hon. Vilken grej. Alltså, när hon kom tillbaka så var hon som fastvuxen i Bibeln. Det var som den bara satt i handen på henne. Hon läste Bibeln. Hon bad. Hon levde i ordet liksom. Det här kan ju bara Gud göra. Mitt i en sån situation. Hon hade en frid alltså, som jag såg och som jag längtade efter. Nu blir det så att hon gick bort. Hon dog den 3 april 2014. Jag blev ensam med min son. Det var ju tungt liksom. Och särskilt tungt för min son. Han var inte så gammal. Hon hade en dotter sen innan också som mig och det var jobbigt. Ja, det var ju kämpigt för de barnen alltså. Och har väl varit så. Och jag har kanske inte varit den bästa pappan liksom. Och det gick till 2017 här vid den 18 september. Då ropade jag verkligen på Herren. Och frågade var, ja, ifall du finns så får du 3 dagar på dig. För jag var så uppgiven. Oj. Jag var så uppgiven. Jag tyckte att allt var liksom, det var hopplöst. Och tänkte att du skulle göra om 3 dagar alltså var liksom. Ja. Jag hade nog tänkt att avsluta. Det är så pass illa. Var så illa. Ja, det var så illa. Vet jag inte för, ja. Så illa var det. Då körde jag buss. Och jag körde linjebuss mellan. Dagen efter körde jag linjebuss mellan Nässjö och Huskvarna. Och i Nässjö. Så på vägen ut där. Så står det en kvinna på andra sidan. Hon ska alltså in mot centrum. Men när hon ser min buss komma så springer hon över på min sida. Och kom in i bussen och frågar var bussen går. Och då säger jag, den går till Huskvarna. Och då säger jag, kommer den tillbaka hit? Ja, det säger jag. Ja. Och hon köper en biljett i alla fall. Och vi kör genom Äng och Forsrum. Och efter Forsrum så är det bara hon och jag och bussen och sitter snett bakom mig. Då säger hon att jag har ett budskap till dig. Den här kvinnan, hon är från Eritrea. Och hon säger precis samma ord som jag hade sagt till Jesus kvällen innan. Oj, oj, oj.
ordagrant. Och jag får en syn där jag sitter vid ratten. Och jag är uppe på en ås. Och det är en krokig väg som går uppåt. Och längst upp på den vägen är det ett kors. Och så är en röst som säger till mig. Se på korset och följ vägen. Se på korset och följ vägen. Se på korset och följ vägen. Tre gånger. Kära. Och jag förstår att det handlar om att se på Jesus. Och jag vänder mig om och tittar bakåt. Och då ser jag att jag har gått jämte vägen. Jag har passerat vägen men jag har aldrig tagit någon steg framåt. Jag har gått genom över stock och sten. Men, och det hade jag ju verkligen gjort. Liksom. Mm. Det har varit jobbigt många gånger. Och sen så återfår jag ju synden om man säger så när jag kommer till Högestad. Så det är den säkraste bussåkning jag har gjort. Det var Gud som körde bussen. Men den viktiga grejen alltså. Du ber till Jesus eller ropar. Ja, du har tre dagar. Ja, jag verkligen ropar. Och så kommer det här budskapet då från Jesus. Ja, dagen efter. Och det är precis som det står i Bibeln. Den som ropar på Herren. Och det är likadant för folk hemma. Om du sitter där hemma nu och du känner hopplöshet. Du kan ropa på Herren. Ja. Eller hur? Absolut. För när vi gör det, när vi verkligen menar det från hjärtat. Ja. Då svarar han. Då svarar han. Ja, men det är verkligen. Så är det. Jag vet inte hur många, jag har hört så många människor som, de har varit riktigt på botten. Ja. Men det får bli det här ropet. Ja. Det får bli från hjärtat. Ja, men då bryter man ju. Man, det är ju från hjärtat verkligen. Ja. Alltså man är tom på allting. Det finns inget mer liksom. Nej. Man behöver hjälp. Det är den sista utposten. Så är det. Vilken grej alltså. Tänk vad Gud är god. Ja men det är det. Då finns det där, va? Och vad kärleksfull han är. Han kommer på ett milt sätt va. Mm. Och han talar om. Se på mig. Visst är det lite tragiskt att folk missar detta? Ja men det är det ju. Det är det ju alltså. Det är ju liv. Hos Jesus. Det är där man får livet. Han säger, jag är vägen, sanningen och livet. Det finns inget annat. Och jag är enda vägen för honom. Och Jesus vill välkomna alla som kommer till honom. Precis. Så är det. Ja. Alltså det här hade ju börjat lite tidigare. Med att min vän då från Bibelskolan hade ringt till mig. Och sagt, han hade också kommit tillbaka till Jesus 2 år tidigare. Och sagt att det är dags att du kommer in under din kallelse. Mm. Och vi hade träffats. Vi åkte på en motortävling. Kommer inte så mycket ihåg om den. Utan vi pratade mest om Jesus. Och sen var det så otroligt irriterande. Kan jag säga. För de spelade alltid en låt på radion. Ja. På denna tiden. Och det kättade nästan när jag slog på den. Och det var, alltså det var ett otroligt tjötande om den här låten hela tiden. Och det är en låt som heter, det är The Fool's Garden som sjunger den. Och den heter Lemon Tree. Okay. Och det passar ju Fool's Garden. Vi var ju fools när vi syndade i trädgården. Men det här med Lemon Tree. Det är ju mycket, jag tyckte den passade in så bra på mig va. Det står där på ett ställe i texten då. Yes, I'm stepping around in a desert of joy. Maybe anyhow I get another toy. And everything will happen and I wonder. But all I can see is just a yellow lemon tree. I wonder. Mm. Och det här citronträdet då, det var ju bilden utav allt det jag ville ha av materiella saker. Alltså det är, ett citronträd har ju väldigt gröna fina löv och gula frukter, jättesnyggt va. Men in the desert of joy, alltså i öknen av glädje, öken som inte är någon glädje. Allt det här jag hade strävat efter, det fanns ju ingen glädje. Och det kände jag varenda gång jag spelade på den här låten. Att det fanns ju ingen glädje i det jag hade sökt. Man jagar liksom efter någonting. Tomhet. Som precis. Tomhet är det ju. Och det har varit lite tema ikväll nästan om man känner lite här. Så att
Jag är övertygad om att det är människor där ute som känner tomhet, som tittar och lyssnar. Om du skulle säga, vi ska snart lyssna på sång och sen ska vi fortsätta lyssna på dig. Men om du vill säga några ord till sådana som upplever den här tomheten. Vad skulle du säga då? Om du har den kameran där. Alltså, det finns bara en att ropa på. Och det är att ropa på Jesus. För han ger allt annat än tomhet. Han ger liv. Hela mitt liv, det jag levt innan. Och det livet jag levt nu de här senaste 4 åren. Det har varit ett sånt fantastiskt äventyr. Det har varit så fyllt av glädje och frid. Och det har varit... aldrig har jag behövt känna mig övergiven. Aldrig har jag behövt känna att jag behöver någonting mer. För Jesus, han är tillräckligt. Det är bara han. Bara ha ögonen på Jesus. Då är allt du behöver. Han är liv. Och det finns inget liv utan honom. Förstår du? Han ger liv. Och han bryter bojor. Jag ska tala om vad han har brytit för bojor hos mig. Åh, fantastiskt, fantastiskt. Kom ihåg det att Gud är inte längre bort än ett rop från någon av oss. Spelar ingen roll hur mörk situationen är, så kan du där hemma ropa till Gud från ditt hjärta, ropa till Jesus. Och han kan förändra och förvandla ditt liv när du sitter. Vi ska fortsätta lyssna på vad Gud har brytit för bojor, vad han har gjort i ditt liv. Och nu så ska vi lyssna på en sång, och du ska få möjligheten också att vara med och stå med familjerna i Albanien. Men gå ingenstans, för det här vill du inte missa. Ja, jag kan ju säga så här att man blir berörd av att sitta här och lyssna, Gordon, vad Gud har gjort i ditt liv. Det sitter inte utanpå, det är inget fejk direkt. Ja. Nej, och om vi ska fortsätta lite här i din story. Vad hamnar vi någonstans då? Ja, vad var det för boj Jesus bröt? Alltså jag har ju gått 35 år med ilska. Och det var verkligen en ilska som gjorde att jag kunde inte jobba med vad som helst. Alltså. Jag hade svårt att vara med människorna längre liksom. Och alla relationer var katastrof kan man säga. Och sen var ju det här med att jag aldrig egentligen var, jag var aldrig glad, jag var inte trygg och jag hade aldrig frid. Jag visste inte vad frid var. När jag hade fått det här, när jag mött den här kvinnan och fått den här synen, då gick jag igenom ett bibelstudie på 24 delar som heter The Pioneer School. Och det tog egentligen religion ut från mig. Att jag förstod att det var något större. Mm-hmm. Och det handlar ju om att det är en gemenskap med Jesus Kristus. Okay. Och när jag förstod och lärde mig förstå vem Jesus var. Han var Guds son, kommen hit som människa. Han var också Gud. Han har inte det här att... Han kommer inte med fördömelse. Gud är inte någon... gammal gubbe med stort skägg. Han kommer inte att jaga oss. Nej. Han kommer med kärlek. Mm. Och han kommer för att han vill ha gemenskap med oss. Det är inget dåligt budskap. Det är inget dåligt budskap. Och han vill ge oss frid i hjärtat. Ja. Han vill ge oss nytt liv. Så han vill. Och när jag förstod det här. Och jag förstod. Jag var på en kick-off. Nere på tändsticksområdet i Jönköping. Och på söndagen när vi, för jag hade kommit en bit på väg och jag hade kommit liksom till en mur så här. Och jag kände väl att jag ville ha mer. Och då frågade de ifall det var någon som ville döpas. Och det var 2 killar som ställde sig upp och ville döpas. Och då är det en kille från Stockholm som ställde sig upp. Nej, det är en till som ska döpas. Och han stod framför en röd mur och det var precis vad jag gjorde. Mm. Alldeles för hög också. Så han följde med mig hem och jag hämtade badbyxor och döptes i Vättern. Mm.
Och när jag döptes därvid, så dels hade jag sökt för någonting 7-8 år tidigare, 10 år kanske tidigare, i mina lungor. Att jag inte kunde ta ut mig riktigt. Att jag hade lite problem med att andas. Jag hade inte pratat så här mycket. Jag insåg att det bara var så här. De sa att den lunga är bra. Men jag kände ju att något var lite ruttet. Det var inte riktigt bra. Men när jag döptes, så när jag kom upp i vattnet, så var det bara borta. Och jag kände att det var synden som hade försvunnit från mitt liv. Det var alltså den börda jag bar av synden. Oj. Den var borta. Du kände den fysiskt? Jag kände den fysiskt. Så jag gjorde det. Jag fick ett sånt andetag. Det var som en orkan nere i lungorna. Förlåt. Det fyllde mig fullständigt. Och jag bara kände borta. och då där blev jag fylld av helig ande och började tala i tungor i vattnet. Och ja, sen, alltså sen bara, ja, det var som ljud släppte lös. Det blev all in, eller? Ja, det blev det verkligen. Alltså det började faktiskt med när jag kom upp där, så stod en kvinna och tog min handduk och lämnade över den till mig och sa att du ska komma till våran församling. Och jag hade ju börjat gå på Kungsporten då, men hamnade i en afrikansk församling. Var tvungen att gå dit för att Gud visade väldigt tydligt det på ett möte där vid Kungsporten senare. Och därvid var det en pastor som heter Abraham Makande. Han mycket undervisning, mycket från Gamla testamentet, mycket om vem Gud är. Och det var bibelstudium på onsdag och fredag och lördag och före gudstjänsten på söndag. Väldigt mycket undervisning och väldigt bra undervisning. Mm. Otroligt stor välsignelse. Mm. Och när jag kom dit också fick jag också lära mig en annan sak. Och det var ju genom den här kvinnan som stod med handduken. Jag fick lära mig att man ska vara en tjänare. Ah. Och var det först liksom så? Ja, jag kände var inte henne. Nej, men själva inte. Grejet att vara en tjänare. Ja, alltså det hade jag kanske inte förstått riktigt. Va? Och jag fick börja när jag kom dit första gången i kyrkan. Städa golv och toaletter. Där ja, jag åkte du på ut. Och sen så fortsatte det i 2 år med detta. Och jag fick hjälpa till. Den här kvinnan, hon hade mycket. Det är så... Han har många som bodde hemma hos sig och hon hjälpte till med lägenheter till dem och då hjälpte jag till att flytta och det skulle fixas grejer och det skulle köras och det blev ja, och det var också ta människor till kyrkan och det var när det var gudstjänst. Men det gjorde dig gott inombords liksom? Det gjorde mig gott. Det hjälpte mig att se att jag, alltså jag var, hade varit väldigt självisk innan. Mm. Väldigt självisk alltså. Allt handlar om mig. Mm. Och här fick jag vända mig bort från det. Och se att Gud har mig göra för andra. Att jag fick börja liksom se på andra och andras behov. Kände du att det hände någonting i dig? Alltså, menar jag, när du gav? Oh ja. Det är, för, liksom, ja. Det är ju en välsignelse. Och man blir en... Man blir ju en annan människa för man fokuserar på andra saker när man ser andra. Liksom, va? Yeah. När man inte ser sig själv. Man tänker helt annorlunda. Nej, jag undrar om vi skapar ett avbild till Gud. Ja. Och han är ju verkligen utgivande. Ja. Och när vi blir de vi ska vara, ja. Då kommer det någonting till oss också. Så det var som ett flöde genom ja, ja, ja. Oss från Gud. Liksom, ja, ja. Att vi är de tjänare vi kan vara. För han vill ju använda oss som redskap. Han vill att vi ska vara liksom. Det står vi säger olika för olika bruk liksom. Ja. Och han formar oss efter sin vilja. Ja. Och han och det här var ju en formande efter hans vilja. Alltså när jag hade gått igenom de här 2 åren. Om man säger, då fick jag ju att jag skulle göra något annat. Egentligen rätt kraftigt och ja, jag behöver inte gå in på det mer, men
jag lämnade faktiskt den församlingen. Kom tillbaka till Kungsporten. Och kom in i ett helt annat sammanhang med andra människor. Fick gå ut på evangelisation på fredag. Tillsammans med Thomas och Sigrid. Vid Juneporten i Jönköping. Där nere vid stationen i Jönköping. Varje fredagkväll. Och vi startade en bibelstudiegrupp hemma varje onsdagkväll. Mm. Var också med i någonting som jag blev inbjuden till. Och det var egentligen pastorsgruppen. Det blev lite annat folk som jag då. Det är fantastiskt också. Så Gud leder. Ja, det var det. Och det här hände bara direkt liksom. Efter 14 dagar, 3 veckor. Gud ledde in mig på annat. För jag tänkte att när jag kom ut därifrån så tänkte jag, vad är detta liksom? På sätt och vis. Och, men Gud bara öppnar nya dörrar. Ja, det är fantastiskt. Det är det alltså. Och det är inte ett tråkigt liv. Det är inget tråkigt liv, kan säga. Nej, det är du skulle inte vilja backa tillbaka någonting? Inte och hämta ett dugg. Lemon treat eller vad då? Jag vill inte ha det. Jag bryr mig inte om det materiella nu länge faktiskt. Jag har blivit så välsignad ut Gud. Jag kör en 24 år gammal bil som Gud har välsignat fantastiskt. Jag kan bara säga senaste besiktningen så lyste den här ABS-lampan och fick lägga händerna på bilen och be för den och sen så slocknade lampan och sen körde vi igenom besiktningen utan problem. Alltså det är bara välsignelse. Alltså. Du menar att Gud är på riktigt? Han är på riktigt. Han är fullständigt på riktigt. Han kan förvandla vem som helst. Han kan förvandla vem som helst. Och göra allting. Han kan hjälpa till med bilen. Han kan hjälpa till med bilen. När han hackar då bara jag. Finns det någon där ute Gud inte kan hjälpa? Finns ingen Gud inte kan hjälpa. Han kan göra allt nytt. Han har livet för dig. Han har en plan för dig. Han kan förändra precis allt. Ifall du är inne i droger, alkohol, spel eller annat som förstör ditt liv, ditt äktenskap, dina relationer. Allting kan Jesus förändra. Han gör allting nytt. Han gör allting nytt, det är precis så det står. Och han såg det återvänder inte, det är på riktigt. Det är på riktigt. Han såg det levande och det är inte ord bara, utan det är kraft. Amen. Amen, broder. Här var en evangelist i studion. Amen. Det är kraft i Guds ord. Så det är ett. Amen. Så är det. Broder, det är ju inte tråkigt någonstans att vara frälst, om jag ska vara helt ärlig. Du är helt ärlig. Ja. Ja, så är det. Och det är fantastiskt detta. Ja. Men det, jag måste ju säga så här. Det, jag vet ju också att det här budskapet om Jesus, korset. Att få dela det till andra människor. Det är någonting som ligger dig varmt om hjärtat. Det är någonting som ligger mig varmt om hjärtat. Mm. Alltså jag är hemskt tacksam för att jag får ha bibelstudiegrupp hemma. Och vad vi har gått igenom i den. Och jag är också väldigt tacksam till att få vara ute på Juneporten på fredagkvällen. Och där kan jag säga att vi får uppleva otroligt mycket. Alltså. Ja, jag kan säga... Vad händer då? Vad händer? Är folk öppna för folk detta? Öppna är det någon, har det kommit någon med hopplöshet liksom och så här? Det kommer många människor med hopplöshet. Och det kommer många som har tomhet i sitt liv. Jag kan berätta om en tjej som kom för några veckor sedan. Hon kom och hon hade lämnat sin mor. Hon skulle bo ute. Hon hade nog redan bott ute någon dag. Oj. Redan och hon har lämnat skolan 16-17 år. Oj. 16 år ska jag tippa. Hon gick första året på gymnasiet. Det var i september. Och hon var frustrerad och ledsen och så. Hon var inte glad. Nej. Och vi började prata och jag tog honom lite åt sidan. Och, för jag förstod att det var illa där liksom. Och vi pratade lite och jag kände en helig ande sa till mig att... alltså jag frågade med hennes familj liksom. Och då frågade jag från hennes far och morföräldrar och så. Och då
kom det fram att hon hade, jag vet inte om det var farmor eller farfar eller mormor eller morfar som var nere i Blekinge. Men i alla fall så hon trivdes väldigt bra hos dem och de hade en gudstro. Och mitt förslag var ju att hon skulle ta sig ner dit och vara med dem ett tag för att lugna ner sig och få lite ordning på livet. Och vi hade samtal och jag gav henne ett nya testamente och jag bad för henne. Och sen lämnade hon. Och nu 14 dagar sedan, inte denna fredag utan förra fredagen, så ser jag den här tjejen komma med ett leende. Och ja, hon kom fram där och ger mig en kram och säger att ja, jag frågade henne, hur är det? Och det är jättebra. Precis som jag inte såg det. Och i alla fall så, hur är det nu då? Ja, jag är hos mamma, jag har börjat skolan igen och allting är bra liksom. Och så frågade henne, läser du min bibel? Jajamän, jag läser min bibel varje dag, säger hon. Guds ord förändrar människor. Och Gud förändrar situationen. Hon är på rätt väg nu. Alltså. Ja, det är många händelser vi har ute på gatan där vi som vilsna människor kommer och får möta Gud. Vi hade en fantastisk upplevelse nu i fredags. En man som har varit med om väldigt mycket. Han har varit runt i världen. Vilse, men han sökte stabilitet. Vi fick be med honom till frälsning. Amen. Efter ett kort samtal. Han förstod att han behövde Jesus. Mm. Och sen efter det så skulle vi snart gå tillbaka. Vi har våra grejer i frälsningsarmén och vi sa att han följer med dit. Och vi var tre stycken, det var Filip och Griselda och jag som var ute. Och jag plockade i ordning och Filip hade lite samtal med honom. Och sen kom jag in också och vi bad för honom. Och då säger han att han har problem med magen, med spänning och sånt. Och vi får be för honom för detta. Och ja, han blir hela från det. Fantastiskt. Det slappnar av i magen. Och vi fortsätter be för honom för att känna att han, ja, vi har bett till frälsning och vi ber att han ska få den heliga ande. Och han blir andedöpt där också. Och börjar tala i tungor. Så du menar att Gud möter folk alltså? Gud möter folk. Mm. Då och där. När man kommer till honom med ett ärligt hjärta. Fantastiskt. Ja. Tänkte på det bibelåt vi började kvällen med. När vi läste Johannes 7:37-38. När jag står på den sista långa största hoten. Stod Jesus och ropade. Det var han som ropade. Ja. Han söker oss. Ja. Han ropade ut till oss. Ja. Om någon törstar så kom till mig och drick. Jag tänker på ditt liv. Hur du ropar ut och sen kom du till honom och drick. Sen den som tror utan hans innersta så strömmar av levande vatten flyter fram. Amen. Alltså hur det nu flyter fram från ditt liv till fram. Visst är det fantastiskt? Ja. Ja. Ja, allting är ju, alltså när den helige ande får göra sitt verk. Det handlar ju inte så mycket om oss egentligen. Nej. Det är ingen plikt. Nej. Alltså på det viset, utan det är en gåva att få tjäna Herren. En möjlighet. Och det är att alltså bara få vara på rätt ställe. Men det kan ju lätt bli att man, det blir, förstår man rätt nu, att det blir att göra någonting, prestera någonting. Men det blir ett väldigt skillnad, det kommer ett flöde som detta. Alltså en helig ande får göra ett verk, när Gud får göra ett verk. Eller att du ska försöka. Ja. Förstår du? Ja, försöker man att kämpa då blir det någon. Det går inte i egen kraft. Då går det inte. Nej. Jag kan säga att jag har varit lite sjukskriven nu i höst här. Jag har fått tid att läsa Bibeln och be. Och det har varit fantastiskt. Och jag fick det faktiskt från min vän Torleif också. Han ringde och sa det att du
Det här är för att ha tid att söka Herren mer. Vad har du gjort med dig då? Det har jag gjort. Jag har fyllt mig med mer tro. Amen. Ja, tro har det gett mig. För jag vaknade morgonen fast jag haft ont och känt hans omsorg. Mm. Så att jag har haft muskler och leder och det har varit rätt smärtsamt på morgonen. Så det har tagit sig upp liksom och jag har inte kunnat göra så hemskt mycket. Men jag har känt hans omsorg. Att han älskar mig så mycket. Och han har kontroll över situationen även om jag inte har. Och jag litar fullständigt på att jag ska bli fullständigt bra. Och nu är jag i stort fullständigt bra. Men det är ju fantastiskt. Jag menar i den. Och lite till jag menar, det du berättade också med din fru med cancern. Alltså i, även om det allt är inte lätt med livet. Nej, vi önskar att allt bara händer och allt blir bra va. Men i allt detta så kan vi få möta Herren där vi är. Ja. Det står ju också den som bär på tunga bördor, kom till mig. Min bör. Ja, precis. Kom till mig där också. Mig. Ja. Du som bär på ett grej va, så det är inte. Ja. Vi får ge allting till, vi får lasta av ett vid korset. Vi får lasta av ett vid korset. Och det kan vara vårt råd och ditt råd idag till folket tycker. Ja. Lasta av det vid korset. Lasta det är ju platsen bördorna. Som det går att lasta av det. Ja, för det är bara han som har betalt priset för det. Så är det. Så är det. Fullständigt. Nej, det är underbart. Ja. Du, det är så här. Vi har några minuter kvar. Vi har inte så mycket tid. Hade du ett bibelord att dela innan vi ska be för några bönämnen? Eller känner du? Ja, alltså jag kan läsa ett bibelord. För jag tänkte på någonting här vid. Men, eller inte med. Eller något annat. Nej, jag vill nog ta bibelordet. Mm. Och det är väl så här. Det står i Johannes 10, 9 och 10. Det står så här. Tjuven kommer inte utan för att stjäla, slakta och förgöra. Jag har kommit för att det ska ha liv och ha det i överflöd. Det är vad Jesus säger. Jag har kommit för att det ska ha liv och liv i överflöd. Och det säger han till dig idag. Han vill ge dig liv i överflöd. Att leva utan Jesus. Det är Satans verk att man lever, att man säger nej till Jesus. Och då går man, han kommer inte med frid. Och han kommer inte med, han vill förstöra ditt liv. Mm. När du är i droger, när du är i spel, när du håller på med annat liksom. Men han kan ge dig fri från det här. Amen. Och det står, sök en först Guds rike och hans vilja ska allt annat tillfalla dig. Och det är fantastiskt att vi får söka honom. Och vi får hans välsignelse. Och när vi följer honom. När vi lyssnar till hans ord. Mm. Jag har verkligen fått se det här. Jag har promenerat under lite mer än ett år med en person som sökte Jesus. Och jag har verkligen fått se att när man, det här proklamerade jag varenda gång vi träffades. Och det var vad jag fick från den heliga ande. Och har sett hennes förändring. Att hon har gått från otro till tro till befrielse från andra. Från fått komma in i Jesu gemenskap och få ge sitt liv helt till honom. Bli fylld med helig ande och få en glädje och en frid med honom. Det är fantastiskt. Så sök först Guds rike och hans rättfärdighet. Det är inte din rättfärdighet, det är Guds rättfärdighet. Amen. Så det är bara att söka honom. För det är genom honom du får liv. Fantastiskt, Gordon. Det hade varit sån glädje att ha dig här och prata med dig. Och Jesus strålar verkligen ut från dig. Sen vill jag bara säga också till dig som lyssnar här. Du har kanske hört den här kvällen och du ser dig själv i ditt eget liv. Nu vill vi ge dig möjligheten att gensvara på Jesus. Bibeln säger att var den som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Jag själv blev frälst för när jag var 27 år och tog emot Jesus mitt hjärta och det förlorade. Det är någonting som vi behöver agera. Jesus har gjort det färdigt på korset. Det är ett verk som han har gjort. Han har dött för dig, han har dött för dina synder. Och du kan ta emot. Du kan omvända dig från dina synder. Du kan säga ja till Jesus. Du kan släppa in honom. Och det står att alltså, idag är frälsningens dag. Du behöver inte vänta någonting. Utan det handlar om dig och ditt liv. Så jag skulle bara vilja kort
bara be en vad vi kallar en frälsningsbön med dig. Om du känner att du vill vara med den, så ber du den från ditt hjärta. Och du gör de här orden till dina ord. Och du säger ja till Jesus. Han vill möta dig. Han vill frälsa dig. Så om du känner i ditt hjärta att jag vill bli frälst idag, så ber den här bönen. Och så ber du efter mig. Och så gör det från ditt hjärta. Tack Jesus för vad du har gjort för mig. Jesus, jag tar emot dig just nu. Tack för att du dog för mig på korset. Fräls mig Jesus. Förlåt mig mina synder. Jag kommer till dig idag. Och jag tar emot dig idag. Och jag tar emot syndernas förlåtelse idag. Jag ropar på dig Jesus. Fräls mig. Jag lägger min liv nu i dina händer. Inte mina händer. I Jesu namn. Välkomna dig Jesus. Amen. Så om du har bett den här bönen från ditt hjärta, så har du tagit emot Jesus. Och du börjar ett nytt liv för dig. Och så jag vill att du hör av dig till TV-Vision Sverige. Kontakta en församling. Börja ditt nya liv med Jesus. Sen ska vi be för några bönämnen som kommit in, och jag vill be för ett ämne här vid som ett ögonproblem, och vi bara står i tro med dig att detta ska släppa. Så att vi ber, och Gordon, vi ber tillsammans. Tack älskade Jesus för att du ser de här problemen här. Vi lyfter upp dem inför dig här. Vi ber för det här ögat, vi ber att det kommer din kraft och hela det i Jesu underbara namn. Tackar dig för din underbara kraft. Sen är det ett annat bönämne här, och det är att vi ska be för alla nära och kära att de ska bli frälsta. Och jag tror att det är många där hemma som har nära och kära som blir frälsta. Vi tillsammans kan lyfta upp våra nära och kära. Det spelar ingen roll vem de är, om det är barn, barn, barn eller föräldrar. Så bara tillsammans så lyfter vi upp dem just nu, och så ber vi tillsammans. Tack älskade Herre. Du ser det här behovet av frälsning. Vi vet att vi kan inte göra någonting, men du kan gripa in. Vi ber att du kommer och rör människor. Vi ber att din helige ande ska öppna hjärtan så att han får ta emot dig i sina hjärtan, Herre. I Jesu namn så ber vi om det. Amen. Nu är det så här. Jag vill tacka er där hemma för en fantastisk kväll, att ni varit med oss. Och jag tackar dig för det ni har gett till Albanien. Och tackar dig för att ni varit bett för oss när vi varit i Tanzania på Panama i Tool Mission. Fortsätt att be för oss. Och så Gud välsigna er. Så syns vi senare en annan dag. Amen.